Gott om folk om. Gott folk, välkomna ska ni vara till en sprillans ny livestream här på min kanal. Och då tänker ni så här, men Whippet, varför sitter du och äter nu igen? Du sa ju i en annan livestream att du hatade att äta i livestreams. Ja, det gjorde jag. Och det är faktiskt sant. Jag hatar att äta i livestreams. Men, jag har inget val idag. Jag har inget val. Jag måste äta i den här livestreamen. Och det blir inte så hallå Emil, hallå Illuminati, hallå Claudia, hallå Näcken, hallå allihopa. Karin Hanell. Karin, välkommen som YouTube-medlem från och med förra gången. Jag skickar iväg ett kort till er idag, by the way. Mikael 66. Jag måste äta nu. För jag glömde äta. Karo kom med mat förut vid 3:30 typ. Så här, ät det här innan livestreamen. Livestreamingen. Och sen frågade jag Softis nu om han ville vara med och spela Minecraft. Det ville han inte. För han skulle äta. Då kom jag på, okej. Okay, jag måste äta också. Hallå små trollungar. Då kom jag också på att jag måste äta. Vilket var lite sent påtänkt kanske, tänker ni så här. Ja, gott och folk. Det var lite sent påtänkt. Men jag glömde bort. Jag glömde bort det. Okej. Jajamän, Nicken. Det är exakt det vi ska göra. Det är exakt det vi ska göra. Jag äter wraps. Ja då. Hallå, Bakerman. Det är ju faktiskt så att vi ska spela Minecraft idag, folk. Jag står inne i vår lilla stuga här. Jajamän, det är vår lilla stuga. Jag måste ta... Hallå, Abbe. Hallå, Vesslan. Tack för supermedlemskapet förra livestreamen, Vesslan. Jag måste läsa för jag fick ett superchattmeddelande. Hej, Anton Orstad. Anton Orstad, du är fucking crazy. Kan vi få ett guld du? Kan vi få lite hjärtan för Anton Orstad som dunkar in 200 riksdaler och skriver ingenting? Oh my god. Kan vi få lite guld och hjärtan för Anton? Vart är guldikonen? Där har du guldikonen. Jag säger då det. Anton, tack så mycket. Du är välkommen. Hallå Billy. Hallå Johnny Cyklist. Idag blir det Minecraft. Vet ni varför? För att ni vet, jag spelade GTA förra livestreamen. Och förra livestreamen så kraschade jag i slutet där. Det var ju inte jag som kraschade. Det var någon som kraschade mig. Vi skulle spela in igår, jag och Softis. Hallå Jimmy. Vi skulle spela in igår, jag och Softis. Vet du vad som hände då? Då är det någon jäkel som kraschade oss när vi spelar in. Så vi bara sa, fuck it. Vi skiter i det här. Det blir ingen mer GTA ifall vi kan... För de kraschade oss 3 gånger, du vet. Tänker du så här, hur kan man krascha någon? Hur kan man krascha någon, tänker du då? Nu spottar jag sås här på micken. Det vet inte jag, för att Rockstar är trasigt, gott folk. Hur kan man krascha en annan spelare via sin egen modmeny så att den människans launcher kraschar? Det är mindblowing. Jag blir förbannad bara tänker på det. Hallå, Eminati. Så därför... Ja, Rockstar är kaputt. Så därför blir det Minecraft idag. Jag måste passa mig. Hej! Jag måste passa mig. För det finns ju massor av spoilers. Ja, exakt, Hanna. Hallå, Nippi. Idag är det Minecraft. Jajamän. Hallå, Robin Thuresson. Har ni sett Softis avsnitt idag som han la upp på sin YouTube-kanal? Har ni gjort det? Hallå, Edin. Wraps. Precis. Vad tycker ni om hela Nether Overworld? Börjar det bli snyggt, eller?
lite den det som när jag första streamen när jag kom ut och såg Softies portal som han har byggt, den idén som jag fick då med att det skulle vara Nether i Overworld och hela den biten, det var typ det här jag såg framför mig. Det var exakt så här det såg ut framför mig. Det blev så jäkla bra. Det har blivit så jäkla bra. Det var precis så här jag tänkte mig att det skulle bli. Fast det här är bättre. Ah, GG Jimmy. Jag kan läsa den, inte just nu Jonne, men absolut. Ville donerar 20 spänn och skriver: tjena mannen, hur mår du? Jag mår bra, Ville. Tack så hemskt mycket för donationen. En sak gott om folk om är att det kommer bli lite spoilers nu. Jag ska försöka att passa på att inte spoila Softies avsnitt, för jag vet att inte han vill det. Men mina avsnitt bryr jag mig inte så mycket om jag spoilar. Jag tänker bara att det blir en lite rolig grej för er att kunna se ändå. Jag måste bara kolla vad jag är potentiellt sett spoilar här nu, så inte det blir något dumt här. Jag har ju skrivit upp det schemat, gott folk, så ni ser också det. Där. Minecraft gör hål. Minecraft Softies dör. Just det, den var rolig. Minecraft onödigaste verktyget i Minecraft. Ah, men okej, okay, men då spoilar jag inget superviktigt. Eller ja, allting är ju spoilers i och för sig, men skitsamma. Gott folk. Tjena Whippet. Nu är jag tillbaka. Kunde tyvärr inte vara med i tisdags. Anton Jonsson! My god! Vad händer? Kan vi få lite guld och hjärtan för Anton? Anton, vad hände med Anton? Den donationen dock. Vad hände där, Anton? Ja? Vad hände där? Bra. Tack så sjukt mycket för donationen, Anton. Vi tar en liten tugga av den här rappen för din skull. Oh. My god. Jag känner det. Hallå, ASAP Forever. Jag känner det idag. Det blir en bra stream idag. Det blir en lugn och bra stream. Jag känner att inga dödsfall kommer inträffa idag i streamen. Det kommer bli bra. Kommer bli en bra stream idag. Ja, jag känner det redan nu. Vad säger du det? Ey, vi fick en ny medlem också. Nicking125 blev medlem. Välkommen Nicking till kanalen. Välkommen. Sätt dig ner i soffan. Nu ser inte du soffan längre för jag har justerat kameran lite. Men soffan är där i alla fall. Vänta. Där är soffan. Sätt dig ner. Slå dig ner. Har du inte länkat din Discord till YouTube så tycker jag definitivt att du ska göra det. För att då får man vara medlem på den här. Ska jag lägga Netherite på gott folk? Har vi så vi kan lägga Netherite på den idag? För då får man vara med i en liten YouTube-medlemskanal på YouTube. Nej. På Discord. Jajamän. Välkommen som medlem, King 125. Jajamän. Tack. Slår mig ner. Gör det. Vi är på väg till 300 medlemmar. 300 medlemmar. Snart. Fexelix, du får också sätta dig. Jag skickade 3 nya kort. Tackkort till supermedlemmar idag. Tack så hemskt mycket för att ni är supermedlemmar hos mig. Kolla här. Vi har ju faktiskt råd med... Wow. 1, 2, 3, 4. Alla byxor är åt dyra. Vänta, hur gör man så här? Oh yeah. FH25, mending. Bra. Det räcker så. Unbreaking hade varit nice att få på den rackaren också. Vänta. Har vi unbreaking? Nej. Okej. Vi kör. Fel. Håll. Noise. Bam. Vad säger du det? Ja, det är riktigt mysigt faktiskt. Det här är riktigt mysigt. Det är jättemysigt faktiskt. Fuspass blev supporter. Fuspass, välkommen till supporterklubben. Nu har du också... Fuspass, nu har du också med, nu har du tillgång till alla emojisar. Kan vi få ett litet hej och välkommen?
till Fuspass, gott folk. Medlemmar, kan ni välkomna Fuspass? Välkommen. Ska vi se. Så. Vi behöver ha en netherite på den och vi behöver en netherite på den. Så det är alltså... Anton Jonsson, du vet du behöver inte donera bara för att du ska skriva. Tack så hemskt mycket Anton. Känner mig lite generös idag. Ni är väldigt generösa. Vad fan var det jag tuggade på där? Majs. Ni är väldigt generösa. Tack så hemskt mycket Anton. Tack så hemskt mycket. Vad var det jag åt där? Majs. Okej. Majs. Oh, vi har ingen mer netherite. Vi måste sticka till nether. Och kolla ifall vi har någon mer netherite där uppe. Ni såg inte mobfarmen på taket, eller hur? Bra. Bra. Hallå, mine man. Vad äter du? Jag äter wraps. Wrapperinos. Wrapperas. Wee-hoo. Och här vi räddade Stenis från en säker död i Minecraft. Hallå, Hallberg. Just det, som Hallberg säger det, gott folk. Glöm inte att tumma upp streamen. Vi satsar ju på... Vänta nu! Vilken mobfarm. Nej, mobfarm. Idag, gott folk, satsar vi på 1337 tummar. 1337. Lit. 1337. Ni vet detta, gott folk. Ni vet redan detta. Glöm inte att tumma upp. Vi satsar på 1337 tummar idag. De tar vi med oss. Because why not? Jag tror inte att vi har någon netherite här, va? Har vi någon netherite här? Oj, pick. Nej, vi har ingen netherite här. Det är inte så viktigt egentligen. Det är två saker vi ska ha netherite på. Jag är för lat för att fixa netherite. Nej, jag är inte för lat. Det är bara att jag tycker inte att det är super... Det är liksom inte... Vad ska man säga? Det är inte jätteprioriterat med netherite för min skull. Däremot så är det ju väldigt bra med netherite i och med att det flyter, va, gott folk. Så att det inte går sönder i lavan om man skulle skita i det blå skåpet, så att säga. Ja. Ja, exakt så. Exakt så menar jag. Ha! Drick något så försvann hickan. Har jag hicka? Har jag hicka? Nej, jag har ingen hicka. Har jag hicka? Nej. Hallå, Mandis. Hur är läget? Tråkigt att det är torsdag och 5 dagar kvar tills nästa livestream. Här ser man positivt på det, hör jag. Oh my god. Jag ska inte spoila vad vi har gjort i Softies avsnitt. Men det står i och för sig på i schemat där, så ni vet ju redan vad det är. Åh, vilken wrap Karo har gjort. Jag säger då det. Har du inte du semester nästa vecka? Jo, men... just det. Nej, men det. Jag vet inte riktigt hur det är med livestreamingen än dock. Jag tror inte att den påverkar. Tror jag. Inte. Det vi ska göra idag åt folk. Vi ska fortsätta bygga lite på den här. Ni vet att vi sa att vi skulle bygga... Ni som följer oss på Minecraft. Uh-oh, jag får inte titta åt det hållet. Uh-oh. Det var ingen som såg det. Bra. Vi sa att vi skulle bygga Netherwart-farmen dit och dit också. Kommer ni ihåg det? Vet ni... Har vi sagt det förresten? Det har vi, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den är 7 alla nivåer, tror jag. Varför har du varit på vårdcentralen? Det låter ju jätteotrevligt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Är alla nivåer 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, de är 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Varför gjorde vi den 7? 2, 3, 6, 7. Ja, just det! Det var för att det skulle rinna ner vatten hela vägen. Så var det. Never mind, det är jag som är tosig.
Det kommer inte gå, den hamnar väl i portalen. Ja, vi får se, Nippy. Vi får se. Hallå Yvonne Skog! Ja, grymt där Emil. Skicka en bild sen i Discord. Okej, Mandis. Jag hoppas att det gick bra. Hallå Arvid Holm, hur är läget? Gott om folk kom. 3 kilo lammstek. Åh, herregud. Vi måste räkna. Aj. Sonen undrar hur det går för Stenis och Grenis. Det går bra tror jag. Hallå Mr. Panda. Jag har inte sett dem här på ett tag. Vänta du, den kommer inte hamna i portalen va? Absarke, SMP, vi har fått en förfrågan jättemånga gånger men vi vet inte riktigt om det kommer gå. Har ni tagit bort Iron Farmen? Nej. Den står kvar. Den kommer inte alls hamna i portalen men det är väldigt nära dock. Vet du vad vi gör? Vet du vad vi gör? Vi tar och bygger ut den åt det hållet bara idag. Då behöver vi svartsten. Vi behöver soulstone. Du sa vid portalen. Okej, jag läste igenom portalen. Man läser in det man vill. Polish. Jag tror inte att jag har så mycket. Polish, tar vi det? Vi kollar. Det behöver vi. Vi behöver svart glas. Vi har nästan ingen svart glas. Vi måste fixa bläckfisk. Bläckfisk, gott folk. Hallå Lilly, jag mår bra. Hur mår du själv? Jag ska inte visa mobfarmen. Tanken var att jag inte skulle spoila någonting och så råkar jag spoila ändå. Du vet, det blir som det blir. Vad ska man säga? Du får köpa en ny hylla, Emil. Ja, men lite så är det, Nippy. Hej, vad gör du? Hur många behöver vi, tror jag? 14, det får räcka. Vi ska fixa... Jajamän, jag kollar på det sen efter streamen, Emil. Mobfarm! Kolla vad snyggt det blir, eller hur? Spoiler alert! Den här kommer först nästa vecka. Eller är det nu till helgen, kanske? Skitsaksamma, det blir snyggt i alla fall. Det blir snyggt. Det blir super snyggt. Det blir snyggt. Så sover vi. Nice. Hej Liam, hej Lars, hej Maja. Åh, gott folk, ni som har prenumererat precis. Slagsy Demon och... Tyra Myran, välkommen som nya prenumeranter på kanalen. Jajamän. Ja. Det får man värstland om man känner för av någon anledning vill göra det. Ja, jag har nog spoilat det mesta tror jag. Nej, jag har inte spoilat softigt. Har inte den här säsongen i Minecraft gått väldigt fort fram? Jo, den har gått mycket snabbare fram än den förra säsongen, ja. Det har den. Mycket snabbare. Jag är beredd att hålla med. Men det är för att det finns mycket mer roliga saker att göra än så. Det här kommer inte räcka, kan jag säga, gott folk. Har vi någon vanlig polerad rackar? Aj. Polish Blackstone här. Ah, nice. Ja, men då får jag avgöra det, vet du, i Minati. Har det gött, Emil. Nu ska vi se här. Vad sa vi? Att vi skulle dra till här hållet, va? 7. Fyra.
5, 6, 7. Problemet är att jag har ingen soul sand, kommer jag på. 4. 5, 6, 7. Jag måste fixa soul sand. Detta är vanilla, ja. Inga moddar här alls. Hallå Jonathan, hur är läget? Jag måste fixa lite soul sand. Hittade inte vi en soul sand biom när vi var ute och flög i Nether? Vänta nu! Ser ni det? Ser ni det här? Realms will... Motherfucker. Rip stream. Vi kan inte spela GTA. Vi kan uppenbarligen inte spela Minecraft. Hur länge är den offline då? Det var nästan i fartet. Ja, exakt Nipp. Jag misstänkte den. Goddammit. Bed Wars. Ha! Hej! Soul Sand. Noise. Jag tar det vi har. Vi har 5 minuter på oss att bygga något roligt. Kör WoW. Epic fail. Vi kör mukbang resten utav kvällen. Jag har inte breakfast installerat. Jag har inte spelat det på år och dag. Breakfast. Så, hur har vi gjort här nu då? Vi har satt... Okej, vi har bara satt solsa. Vi har gjort så här tydligen. Vad är det för wraps? Ja, det är lite varje i den. Skulle tro att den är nere i 5 minuter. Ah, okej. Okay. Är det bara så lite? Men då kan vi köra en liten mukbang så länge. Jag måste ändå äta. Oj, vad gjorde jag där? Det var dumt. Jag måste ändå äta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nej, vad gör jag? Är jag dum? I hela huvudet. Ja, ibland är jag det. Men kör en Q&A. Ja, men vi gör någonting. Vi kollar. Jag har också fem att det inte brukar vara så länge. Halloja, boy! Och där var de slut. Haha. Hold on, hi. Grymt, Mickan. Vänta nu, Nippy. Hur blir det nu ifall vi spelar nu och de kör en så här... Vi kör en update om 5 minuter. Kommer allt detta jag gör nu vara sparat eller kommer det inte vara sparat? Måste jag liksom spara detta först? Aj. Jag ska nog inte vara ute och flyga, tror jag, eventuellt. Om jag inte vill dö när jag loggar in igen. Ja, vi flyger en bit och så ser vi. Vi flyger hit bort. Här är en ghast. No, aj, oh, rätt i huvudet. Aj. Här har vi satt upp en beacon, by the way. John är cyklist. Det där skötte jag själv, vet du. Temp Careless donerar 25 kronor. Älskar att jag är soft sedan jag var 8, no homo. Bra. Tack så hemskt mycket för donationen. Och tack för att du fortfarande är kvar. Oh, det är nu det händer, gott folk! Det är nu det händer! Det är nu det händer. Unna med nota. Men flyg inte, håll dig borta från lava så borde det vara okej. Okay. Jag ställer mig här då, bland svamparna. Så, jag ställer mig här och äter kyckling. At least I got chicken. Det är nog inte många som förstod den referensen, men okej. Okay.
Lol, du har samma tumnagel på alla Minecraft-streams. Det har jag. Tänk om jag skulle göra en ny tumnagel för varje stream. När jag ändå bara ska streama Minecraft. Hallå, Stocka 900. Hallå, Alfredo. Jag skickar kort till dig idag, Alfredo. Jag skickade faktiskt 2 stycken kort idag till 2 olika Alfredos. Nu äter jag bara resterna som är kvar utav det som var i wrappen. Det är kikärtsröra, det är lite rostade svarta bönor och rostad majs. Och så är det sallad och så fan är papper i här. Det är ju papper här i. Det tänkte jag inte på. Varför sitter jag och äter papper för? Ja, vad jävla dumt. Funkar inte Enderman-farmen? Jo, den är fixad nu. Jag måste ta bort det pappret. Hon har ju lagt det här pappret här för att salladen ska rinna av, du vet. Och jag bara, okej, YOLO. Slängde i all mat i en bunke. Så ligger det papper kvar här. Vad är det dummaste jag har varit med om. Alltså inte att hon har lagt det där, utan att jag inte såg det. Åh, herregud. Tänk om jag började äta på det här pappret. Nu hade ju inte det hänt speciellt mycket. Jag hade ju märkt att jag började äta på papper. För folk. Men ändå. Nu ska vi se här. Arvid Holm, du hade 10 chanser. Du failade på alla. Nu är du blockad. Hej då. Det är bara lite fiber. Det är mukbang, gott folk! Mukbang med whippet! Ni som är nya in på streamen här, sätt er ner. Vi väntar på att Minecraft ska hoppa igång igen. Vi har alltså blivit kickade av en operator. Notch kom in och sa så här: whippet, kicka den jäkeln. Kicka han nu. Så självaste Notch har kickat oss, gott folk. Det var det sjukaste, det är det bästa momenten jag har varit med om i hela mitt liv. Det är faktiskt inte sant. Jag bara ljuger där. Vi blir kickade för att det är någon sorts update på Minecraft Realms. Så därför passar vi på och äter och kör en mukbang. Ja, precis. Blocka han. Han fuskar. Hälsningar Notch. Gud, vad den här paprikan var crunchy. Ska vi köra lite ASMR? Heter det så? ASMR. Vadå, såg du svamparna? Vad menar du? Olof Olsson påstår att du byggde fel på farmen. Ja, det är mycket möjligt att jag gjorde det. Då får vi kolla det när vi kommer in igen. Nej, jag kör inget CS alls faktiskt. Snart 300k subs. Hur känns det? Ska jag vara helt ärlig, Abbe? Det känns asballt. I det stora hela känns det asballt. I det lilla hela så känns det precis som dagen innan jag hade 300 000 prenumeranter. Om du förstår. Jag kan passa på att kolla Discord nu medan jag inte... Ah, Emil, nice. Ja, fint det blev. Guldram hela skiten. Nice. Det där blir ju skitbra. Guld är denna ram. Säger du det? Jag säger det. Hur lång är livestreamen? Till 9:00, du vet. Han blev så frustrerad att du inte såg hans 10 kommentarer. Ja, men jag kollar det sen ifall jag byggde fel eller inte. Det är mycket möjligt. Det händer ju rätt ofta att jag bygger fel. Jag äter... Vi kan kalla det för bönsallad och så slipper jag säga exakt varenda detalj i den. Det är faktiskt gott. Jag äter sallad flera gånger i veckan.
När jag var liten så åt jag extremt mycket sallad. Sen kom en period i mitt liv då jag inte åt så mycket sallad igen. Och nu äter jag väldigt mycket sallad. This is Illuminati. Din kommentar där. Den är mindblowing för mig kan jag säga. Jag streamar på tisdagar och torsdagar. Och du tycker att jag ska ändra de dagarna till alla andra dagar förutom de två dagarna. Nej, det är det inte, Illuminati. Jag har ingen... Det är därför, det, anledningen till att jag streamar på tisdagar och torsdagar för första början är för att det var de två dagarna som passade bäst att dra igång livestreaming igen för mig. Och livestreaming är ju extra förutom YouTube. Och då var det de två dagarna som passade. Åh, grymt Tim Andersson, grymt. Hej! Temp Careless har precis blivit supporter. Kan vi få lite välkomst? Hej och ho! Hej ho! Och ett litet hjärta för Temp. Temp, nu har du också tillgång till... emojis. Välkommen till kanalen. Ja, jag förstod det, Emil. Det såg du ut när du ragear. Nej, det där är Monkas. Ragen finns. Det är en annan rage emoji, by the way. Hur länge tror vi att Rölmsen är nere? Connecting to Realm. Hur länge tror jag att Realms är nere, gott folk? Kan du skaffa swishnummer? Jag har ett swishnummer, det är privat. Jag använder inte det till någon. Jag vill inte att folk ska kunna swisha in. Välkommen tillbaks till Minecraft, gott folk. Hallå Anna Petersson! Sådana meddelanden blir spammade. Eller sådana meddelanden blir blockade. No mercy. Det är för mycket emojis. Ha det gött, Emil. Ha en trevlig kväll. Gott folk. Åt detta hållet är söder. Bra. Vi sticker till söder, gott folk. Vi sticker till söder. Låter som att jag bor i Stockholm nu. Men vi måste... Oj! Oj! Wow! Wow! Sticker... My god! Det där lagget dock. Det vill jag inte vara med om igen. Ja, kolla. Vi har fått nya emojis. En guldemoji och en... Här borta. En guldemoji och en diamantemoji. Oj, oj, oj. Obsidian. Mm. Gott. Det var ju jätteonödigt egentligen. Var ska vi? Vi ska till söder. West, north. Dit ska vi. Okej. Okay. Vi drar till söder. Jaha, har jag hört att pilla på hem? Hur ska jag komma ihåg alla portaler jag har pillat på? Jag trodde inte jag hade pillat på den där portalen. Mitt minne dock. Hej, kolla här! Woohoo! Whoopsie daisy! I found you. Dead. Oh, det finns fler skelett här, yo! Dödens död ska du dö. Säger du det? Ampus Göransson. Guld och diamanter. Öppna portalen och se vart du hamnar. Nej, tyvärr så är den portalen alldeles för nära Mickan. Så att vi kommer hamna på samma ställe som i den andra portalen. Den är för nära. Oj, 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 oj. Nu får vi se till att vi tar med oss riktig sån här soul sand. Så vi inte tar med oss soil. Sand. Soul. Soil. För att den jäken går inte att... Åh, oh, Jesus Christ. Har ni hört? När man plockar ner den här. Hallå, hallå, design. Hur är läget? När man plockar bort den här soilen så låter den lite läskigt.
Vem är det som skjuter på mig nu? Vad har vi sagt om det här? Vad har vi sagt om det där? Ska dra nu. Gör så, Västland. Ha det bra. Tack för att du var här och kikade in. Tack för att du är medlem. Hallå Isak Olsén. Hur är läget? Kan du spela The Crew 2? Finns potentiell chans att jag kommer göra det i framtiden? Ja. Ja, men vad har jag gjort nu då? Vi slänger lite skit här. Vet du vad? Vi slänger soil också faktiskt sen. När det blir för mycket. Har du mending? Ja. Det är fan i taket med, du vet, Lars-Olof. Tyckte din slott i det var bra? Inte riktigt med på vad du menar, Carles. Inte riktigt med på vad du menar faktiskt. Slott i det. Är det inte det vi gör? Fortress? I Overworld. Eller är det kanske det du menar? Det är kanske det du menar. Ta bort soil. Så vi slänger den här obsidian. Vi behöver inte. Så. Då vet vi i alla fall att det är hit. Nej, använd den att göra belysning med i Overworld. Vadå, Nippy? Soilen menar du? Ah, gött Isak. Vad ska du göra i Stockholm? Det är bara bra. Det är bara bra här. It's very good here. Jag skulle tagit med mig en liten kista. Banan! Jaha, bas. Okej, temp. Då förstår jag. Har vi någonting vi kan slänga här, eller? Nej. Den här behöver jag inte. Shears. Jag behöver inte shears. I don't need no shears. I got my järn hemma i basen. Soil. Ja, men jag tror att vi har lite. Jag har i alla fall en stack här. En stack får räcka. Eller? Jag tar det som ett ja. Okej, bra. GG. GG Frolic. Vi ska norr. Norr. Norrom. North. To the north. The winter is coming. Vad är det här för någonting? Jaha, basalt. Sjukt. Sjuk är du. Sjuk är basalten. Nu ska vi se ifall vi hittar hem igen. Vart är det vi ska? Vänta nu. Har jag åkt för långt nu? Vi ska alla hit, eller? Ja, bra. Åk hit. Bra. Hej! Kolla här, gott folk. Rätt upp i klaveret. Nej, vänta nu. Fan, vart ska vi ens? Är inte här uppe någonstans då? Här. Ni kan ta chains och lanterns upp i portalen. Det skulle vara snyggt. Lampor. Johnny cyklist. Vi har gjort det redan. Kolla. Nej, vänta. Vänta, jag ska visa dig. Där uppe. Ser du? Chains och lampor. Ja då. Jag kan visa dem igen. Chains och lampor. The server will be shut down. It will be shut down. Absarke, det är inte troligt just nu. Hallå Killer Neon. Archstones, kan du blocka Hallberg? Han har inte läst reglerna. Eller hon. Hur länge har du spelat Minecraft? Det är nog ett bra tag nu, tror jag. Nu ska vi se. Hur menar du med lampor med soil? Soil? Nej, fuck it, jag blockar Archstones själv här. Den människan är ju tosig i huvudet för honom. Så, borta. Bort från min kanal. Du kan komma tillbaka med ett annat konto när du har vuxit upp. Fucking väx upp. Soil. Kan man söka på soil bara och se vad man kan göra med dem? Nej. Lights. Nej. Lamps. Nej. Okej. Skit i det då. Skit i det. Nu ska vi kolla ifall vi byggde fel. Hallå Albin, hur är läget? Mm.
Hur har jag byggt fel då? Vänta nu. De här ska bort. De här ska bort. De här ska bort. Var det det människan i fråga menade kanske? I do not know. Nej. Jag behöver inga lampor. Men för fan, skicka upp mig då! Tack. Jag behöver inga lampor just nu. Så till Stones och blocka Hallberg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah! Så här själv får man bara en gång i livet. Ja, tack för hjälpen du som sa till mig. Så. Det är fult att svära. Fult att svära. Hur menar du? Blir man, är man auto... Är det... Jajamän, Olof. Jag såg det nu. GG. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så gör vi den här gången. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej! Åh, oh, Gud hjälp mig. Jajamän, Hallberg är blockad. Whippet, du missar något. Nej, det gjorde jag inte. Den fulingen går jag inte på det. Den fulingen går jag inte på idag, sörru. Går jag inte på idag, sörru. Vad sa du? Lampor. Jag får kolla hur man gör de där lamporna sen, tror jag. Jag vet inte ens vilka lampor du menar. Helt ärligt. I do not know. Ska se. Den här behöver vi inte ha liggandes här, va? Vi kan lägga upp den så istället. Använder jag ens den här? Och hopp. Ja då. Det gjorde jag, Nippy. Men det är ingen fara. Det är ingen fara. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och så ska det vara en ut här, va? Tror jag. En nedanför. Det tror jag vi har gjort här. Precis, för det är lampa under den. Det är en lampa under de här två. Bra att veta. Tills nästa gång. Så. Vippet gör ett Nether Fortress Overworld med egen design. Det är ju faktiskt det vi håller på med. Det är inte riktigt ett Nether Fortress, men det är Nether i Overworld. Precis som Softies video hette idag. Nether i Overworld. Vold. Jävul. Ska se hur många plattformar jag behöver bygga här. Jag är lite osäker faktiskt. Osäker, du är osäker. Du är bara osäker hela tiden. Ja. Men varför kan jag inte sätta team? Jaha, för att den är ett block lägre, va? Jaha, du menar så, Nippe. För jag fattar inte vad du menar med lampor, du vet. Då är jag med på vad du menar. Du menar blå eld. Jag förstår. Vet ni vad vi ska göra idag, by the way? Vet ni vad vi skulle kunna göra idag? Fixa gröna lampor. Sådana här sjölampor. Du borde skaffa souls. Jag har det, Axel. Men jag tycker de är bara irriterande. För man springer. Vet du hur snabbt man springer med soulspeed? Vet du hur sjukt snabbt... Vänta nu. Jag ska visa dig, Axel. För om du tror att vi inte har tänkt på det, så tror du fel. En annan sak med soulspeed är att desto mer du använder dem på... sån här sand, desto mer durability drar de. Kolla här. Jag tycker personligen att med trean så springer man alldeles för snabbt. Det här är bara jobbigt.
Du sa kanske belysning. 1, 2, 3, 4, 5 platåer är det. Vi har gjort 1, 2, 3. Den här och en platå till då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Är det här? Och så... Det är bra på att räkna. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, just det. Det var sista platån. Där är GG. Säger du det? Har ni planerat att bygga en bas? Men vi håller ju på att bygga en bas. Allt det här är ju våran bas. Allt det här vi bygger här är ju våran bas. Varför? Hur har det... Har inte det gått in? Har vi failat med att försöka? Hur får man tag på Soul Sand? Jag fick de bootsen när jag tradade med en... Med en sån piglin i USA. Nej. I Nether. Ja. Yeah. I Nether menade jag. Nej, du är ingen fara, Temp. Det är ingen fara. Men det här är ju våran bas, by the way. Hallå, Arex. Hur är läget? Oj. I USA, ja. Den var ny. Den var lite weird faktiskt. Vad är det han bygger här på det realmet egentligen? Vad fan ser det ut som? Det är bara bajs överallt. Nej, det här går folk. Är Soul Sand. Hallå Rispa, hur är läget? Kan inte göra en stor pigman i Overworld? Vet du vad, Alfredo? Förmodligen inte. Men jag hade en sån sjukt bra idé. När jag stod i duschen i morse. Låter konstigt. Men jag tänker på... Jag tänker på mitt jobb. Hela dygnet när jag ska gå och lägga mig, när jag vaknar, när jag är här, när jag är där, när jag är borta, när jag är hemma. Men när jag stod i duschen i morse så tänkte jag på hur man skulle kunna göra det så här coolt i Overworld. Och då tänkte jag att man skulle bygga en asstor... allt är bra, Rispa. Idag är en bra dag. Jag tänkte att vi skulle bygga en asstor Wither-skelett. Nu kan inte jag åka bort dit för att spoila jag för softies. Men det är ett stort berg där borta. Men tänk er ett Wither-skelett som står bakom berget. Så när man åker dit bort så poppar liksom huvudet upp. Så poppar huvudet upp och så har den en hand uppe på berget och en hand runt berget. Så det blir typ som en superstor Enderman, du vet, med sina krokiga händer. Fast ett Wither-skelett. Hade inte det varit lite ball faktiskt. Det är ett superstort projekt. Det är ett superstort projekt. Så det är väl ingenting som kommer bli klart så här jättesnabbt. Men det är ett projekt nonetheless. Sen, exakt. Jag tror att det kan bli ett coolt projekt faktiskt. Alla mina dagar borde vara bra. De första är flesta är bra. Softis är min bror. Är det så, Lena Svensson? Berätta mer. Softis kommer nog inte palla göra det. Nej, förmodligen inte. Ja, men då vet du No Mercy Official hur det ligger till i alla fall. Det är ingen fara. Jag tänker på Minecraft i duschen. Jag tänker på mitt jobb överallt. Hallå Northern Light Gaming. Hur får man mending på elytorna? Man skaffar den på en bok. Och sen lägger man det på sin lilla elytra. Vänta nu, vi ska fixa. Släpp in mig, sa jag. Oj, skit också.
Nu har jag väldigt mycket saker på mig här, känner jag rent spontant. Så. Men kikärtsröran fastnar i min gom. Det är sant faktiskt. Tack så mycket Edvin. Tack så mycket. Aj. Vad ska vi med så mycket neddervårtor? Det vet vi inte än. Kan vara bra att ha, du vet. Samuel donerade 20 kronor. Hej, hej, hur har din dag varit? Min har varit bra, fyller 20 år. Men vet du vad, Samuel? Min dag har också varit bra idag. Jag har spelat in en video i ett samarbete som jag har med Nvidia och Galax. Sjukt bra video, måste jag säga. Den blev sjukt, sjukt bra. Och det var bara, jag tror att det var Fortnite för er som bryr er och inte bryr er. Men det blev en riktigt bra video för en gångs skull. För en gångs skull. Alla dina videos är bra. Nej, skärp er. Den blev bra. Den blev riktigt bra. Den kommer komma imorgon. Övermorgon menar jag. Övermorgon. Nej, i övermorgon. I övermorgon. Vad är det för dag i övermorgon? Det är lördag i övermorgon. Ja. Exakt. Hallå, jag är Udda Gamer. Oj, här hade jag missat. Pippi, du har missat någonting. Are you kidding me? Nej, careless. Då skulle alla börja fråga om jag kan säga saker och det är inte riktigt så. Är ert GTA-crew fullt? Det är inte, Tim. Är du member så kan ju du ansöka om att bli medlem i GTA-crew, vet du. Gör det på Discord, ba. Gör det på Discord, ba. Discord. Hallå, Greenix. Man får lättast mending genom att fixa det med en bybo. Det är faktiskt sant. Nu har jag missat en här också. Oj, fel utav mig. Fel utav mig. Oh. Cykelhjälm, ja. Jag kan säga att jag inte haft cykelhjälm i så många år i mitt liv, kanske. Men var det Fortnite-videon som var sponsrad också som det skulle vara giveaway på? Bland annat. Det var en idag också, by the way. Som jag också kommer att ha en stor giveaway på. Nästa vecka, tror jag. Men den som kommer i övermorgon, den kommer jag ha en väldigt stor giveaway på. Det är ju grafikkortet där. Hej, Northern Light Gaming, 20 spänn, go team. Tack så hemskt mycket, Northern Light, för... Tack så hemskt mycket för donationen, Northern Light. Och samma med Edvin som donerade 10 kronor. Tack så hemskt mycket för donationen, Edvin. Aj. Ät, Whippet. Hallå, Swearing Koala. Jag lyssnar inte på någon speciell musik alls, Isak. Jag är en sån där som lyssnar på allt möjligt, vet. Tack så hemskt mycket för donationen, Edvin. Jag lyssnar ju liksom på allt möjligt. Så jag skulle säga att jag inte har någon specifik genre alls som jag lyssnar på faktiskt. Välkommen tillbaka, Claudia. Ska inte du jobba idag, by the way? By the way. Eller har jag fel? Har jag fel? Vänta nu, nu... Jag bygger fel här nu. Hur ser det ut där borta? Vet du vad man kan göra ifall man inte orkar gå? Då kan man gå in i Escape Options och så kan man dra i den här rackaren. Då är det två stycken uppe på varandra och den där är... Är det den där eller? Det är den här som är ett block, va? Är det inte så? Den som är näst ytterst. Jag tror det. I think so. Oskar Lundgren donerade 10 kronor också. Tack så hemskt mycket för Oskar för din donation. Jaha, okej, Claudia. Jag förstår. Skönt att leda i kväll då. Very nice. Very nice.
Fågelbajs. Sen är det två stycken. Ja, skitsamma, de behöver inte vi lägga ut. Är det på... Han också, vi måste göra det korrekt här nu, annars blir Softis arga på oss. Softis blir alltid arga på mig. Nej, det är bland annat. En, två, tre. Två emellan. En, två, tre. Okej. Okay. En, två, tre. Två emellan. En, två, tre. Ej, pruttkaka 22! Det var inte det det stod. Det var verkligen inte det det stod. Det står putkak 22 är supporter. Kan vi få en litet välkomst... Hej till Putkak 22. Hej och ett hjärta. Putkak 22, hej och välkommen till som supporter. Som supporter, nu kan du lägga emojis också. Och Nippi säger att Pontus säger hej. Tack så hemskt mycket för donationen, Pontus. Och Nippi, hälsa tillbaka till Pontus. Tack så hemskt mycket. Ja, det var inte meningen där, Putkak, att jag slaktade ditt namn där. Jag läste jättefel. Det är så det kan bli ibland, gott folk. Man ska inte tro att man kan läsa rätt varje dag. Ibland så läser man fel. Nu ska vi göra dispenser. Hur gör man ens en dispenser? Dispenser. Sten, bow, redstone. Åh, så, oj. Sten. Hur många ska vi ha då? En, två, tre, fyra. Alla byxor är och dyra. Vi ska bara ha två, tror jag. Köbbel, vi behöver lite stringtrosor, vi behöver lite sticks och så drar vi och gör vi två stycken sådana här rackare. Smack, en. Och så gör vi en till, två. Mycket trevligt, Nippi. Spelar du i varje dag? Om jag spelar in varje dag, Alfred? Ja, nästan. Måndag till fredag, varje dag. Inte varje dag. Varför är inte jag supermedlem med? Claudia, du är inte medlem alls enligt ikonen på medlemschatten. Det gör ingenting, Claudia. Erik, nu ska vi se här. Vad har jag missat? Vänta nu, vad har jag missat för någonting? This. Jag har inte missat någonting. Varför blev det ingenting för? Skitsamma. Så. Shush. Boink. Vad sa vi nu då? En, två, tre. En, två emellan. En, två, tre. Dispenser. Åh, Claudia. Åh, Claudia. Välkommen tillbaka som medlem, Claudia. Det var nog bara för att den hade gått ut, du vet. Det är inga konstigheter med det. Tack så hemskt mycket för att du fortsatt är fortfarande kvar, Claudia. Supermedlem. Claudia, the supermedlem. Kan vi få lite guld och hjärtan för Claudia i chatten, gott folk? För att hon fortsätter och är medlem här. Hur gör man för att tagga folk i chatten på sin mobil? Bra fråga, Green. I do not know. Precis. Se nu till att koppla ditt YouTube-konto till Discord. Vänta nu. Är den här? Ja. Det här är helt sjukt, folk. Ska vi lyckas göra ett helt projekt i en stream? Det är ju helt sinnessjukt. Och det har bara gått en timme. Och vi är redan klara med vårt första lilla projekt. Jag säger då det, gott folk. Ha? Jag tror han skämtade där, Claudia. Hallå, Helga Asplund. Hur är läget? Vad har du gjort idag? Snickrat på altanen. Druckit en IPA. Kammat skägget. Är det inte sånt man gör som 55-åring? Det var ett skämt, okej? Okay? Det var ett ironiskt skämt. Och jag vet att du förstod det. För att en vacker dag så är jag där också. 100%. Jag är nästan redan där. Inte åldersmässigt, men mer mentalt.
Jajamän. Blir det natt igen? Albin Högman, sådana self-promotions gör man inte här. Mentalt är du max 15. Wow. Sicken burn. Helge blev förbannad nu och stack. Han också! Skulle bara skämta ju, Helge. Supersnygg farm, by the way. Ditt namn dock, 292699. Kan man skägget är klart då det är långt. Fan vad nice. Jag säger då det. Helge är kvar, gott folk. Han tog inte illa upp. Very GG. Då är det ett extra poäng där. Jag hade också lite längre skägg en gång i tiden, men det jag klippte bort det. Claudia, oh my god Claudia. Bara för att du är bäst. Kan vi få lite hjärtan och diamanter för Claudia? Claudia har numera uppgraderat sig själv från guld till diamant. Claudia, tack så hemskt mycket för din donation och tack för att du hänger här i chatten. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Hallå Boffe, min dag har varit bra. Kolla så mycket fina hjärtan och diamanter det finns. Fy fan vad coolt det är. Det här är så bra. Det här är så bra gott folk. När så många medlemmar. När man ser så många medlemsnamn i chatten. Fan. Vad fint det är. Jag säger då det. Jag säger då det. Vad är det här? Blackstone. Nej, den ska vi inte ha. Claudia, tack så hemskt mycket. Theresia, Ginman, det är bara bra. Det är bara bra. Oh, nu är det natt. Kolla nu när Creeper kom in genom dörren där. Kolla nu när Creeper kom in genom dörren där. Ah, vi klarade det. Woo. Nu ska vi se hur det ser ut här då. Jag känner lite att det här som är i underkant här, det får Softies göra. Okej, okay, vi kan sätta ut dem här. Vi kan sätta ut dem här. Är det här... Är det polished eller? Jag tror att det är polerad basalt. Hallå The Gaming Bee, hur är läget? Whippet, vad använder du för stor by the way? Jag kör med DX Racer. Men jag såg en ny stol igår som Logitech löp på sin Instagram som såg, eller Twitter som såg sjukt nice ut. Den är jag faktiskt sugen på. Den är jag väldigt sugen på. Dö. Är det här vi har satt dem eller? Ja, det är det. Nu ska jag se så att inte jag dör här utav den här creepern. Bam. Investerar du någonting i så fall vad? Fonder Melvin. Long term. Hallå, luktar gott. Hej Irmeli. Hoppas du har en bra dag idag. Bananer säger Flipsoy här. Okej. Okay. Tack så hemskt mycket Tim Andersson. Hoppas du får en bra dag. Fortsatt trevlig dag, bra kväll i alla fall. Oj. Nils. Där blev du blockade. Det var ju tråkigt att du skulle bete dig så mot mina tittare här i chatten. Tror du att dina föräldrar är stolta över det du skrev precis där? Fan vad synd att man inte... Att det inte är... Det hade varit bra ifall det var så här... Alla som skaffar ett konto på YouTube var tvungna att ha ett mobiltelefonnummer som var aktuellt. Så att jag som har en YouTube-kanal får se allting om den människan som prenumererar på mig. Typ så här, jag ska kunna ha en klausul så här. Du får jättegärna vara prenumerant här. Men om du är prenumerant här så vill jag veta allting om dig. Namn, telefonnummer, rubb och stubb.
Jag vill veta allting. Det är mitt krav på att du ska få vara prenumerant här. Typ så skulle det varit. För då hade man kunnat kontakta så jävla mycket föräldrar när deras barn betedde sig så illa. Och tro mig, jag hade kontaktat varenda förälder. Och bara sagt så här. Ursäkta nu, Greta Marie, 59 år. Är du nöjd med att ditt barn beter sig så här? Vet du, eller rättare sagt, vet du om att ditt barn beter sig så här? Och jag tror inte att hon vet det. Greta Marie har ingen aning om vad som händer på internet. Greta Marie, hon kokar kaffe och stickar luver, du vet. Hon har noll fucking koll alltså. Och det är synd. Det är synd. Det vet du ju redan. Man gör ju inte det tyvärr. Man vet ju inte allt. Fan vad länge, det var lång tid det tog att äta den här maten. Det blir så när man... Vänta nu, vad är det här? En, två. Det här är fel. Den ska bort. Vänta nu, va? Just det. Jag har inte gjort den äcken. Vad kostar det stora äcken? Är det så, Ville Jami? Exakt design. Greta Marie skiter i vad sitt barn gör. För Greta Marie tycker inte internet är något till henne. Vet du vad design? Vet du vad Greta Marie tycker? Greta Marie tycker internet är en fluga. Tillsammans med mobiltelefonen. Så hon skiter i vilket, vet du. Tyvärr. Det är synd. Greta Marie hade lärt sig mycket ifall hon hade brytt sig. Men istället så skiter Greta Marie i det. Isak Olsén, tack för att du var här idag. Lycka till med crosskläderna. Coolt ändå att köra cross, jag gillar det. Hallå fiskaren, hur är läget? Har du haft en bra dag idag? Vad har du gjort idag fiskaren? Berätta. Berätta för oss alla. Vi är och alla intresserade av... Hur din dag har sett ut. Snälla, söta, rara. Någon, släpp upp mig. Whip it rage för att han inte kan komma upp på en pelare. Tjosa, tjosa. Hallå Julius, hur är läget? Du ska ha två trappor på ena sidan. Två trappor. Här är det inte ens en trappa. Varför är det ingen trappa här? Jaha, jag hade nog bara missat den trappan. Ät Whippet, okej. Okay. Hej gott folk, kan vi få ett litet välkomstmeddelande till Monix? Välkommen Monix som ny supporter. Kan vi få lite hej Whippetar och guld du och hjärtan till Monix? Alla medlemmar, do your thing. Do your thing. Aha, det var det här du menade, ja. Där ska det vara. Tack så hemskt mycket Monix för att du är medlem här. Eller rättare sagt supporter här. Nu har du också tillgång till... emojisar. Emojisar, Monix. Emojisar är nu dina att använda. Nu kan du också lägga emojisar här i chatten. Tack, whoever som sa detta. Jag tror det var two-faced lama, glama, lamma. Bla. Ja, den där ytterkant vet jag inte. Jag orkar inte göra detta förresten. Varför gör jag detta? Vänta nu. Jaha, det är under där. Shit. Okej, vi får göra lite till då. Folk, vi fortsätter. Lol. Oh. Hej då Matteo. Så. Varför har vi bukett med oss? Den slänger vi. Så.
Behöver ha massa såna då. Såna behöver vi. Lama. Jag säger Mr. Lama. Two-faced Lama. För att du är en gemytlig individ. Ah. Är det därför? I see. Vänta, vad är det här? Vänta, vad är det här? Varför fick jag inte... Vad är det här dock? Jaha. Gott folk, hur går det med likesen? Har vi kommit upp i 1337 än? Har vi kommit upp i 1337 likes än, gott folk? Går den hela vägen in där? Ja, den går in under basalten där. Okej, GG. Här dock. Här vet jag inte ens hur den går in. Där säger vi att den går in under basalten. Så. Oh my god, gott om folk om. Vi satsar ju på 1337 tummar här. Inte 653 tummar. Vad händer där? Vi är ju 763 pers i chatten. Har inte alla ett konto? Har inte alla ett YouTube-konto? Fan, jag var inne hos en streamer idag. Whippet heter han. Han ställer bara krav på sin chatt. Gott folk, ni gör som ni vill. Ni får göra precis vad ni vill. Bara ni lämnar en fet tumme upp. Hej, Nicole Sink! Välkommen som supporter. Kan vi få en liten... Hej, Nicole Sink. Hjärta hej, hjärta hej. Hej, hej. Välkommen till kanalen som supporter, Nicole. Nu kan du också du använda emojisar. Emojisar. Emojisar och whip it. Oh, oh. Emojisar och whip it. Whoa, whoa. Välkomna till whip it. Whoa, whoa. Som supporter och whip it. Whoa. Whippet har mobilnummerkonto. Mannen. That made no sense whatsoever. JD. Tack för att du var här. Ha det så bra. Som en mås. Som en mås. Ställ upp idol. Då ska du slänga ut mig med huvudet för. Ser det hyfsat likadant ut nu, eller? Ja, jag säger ja. Jag svarar ja på den. Jävla snyggt, gott folk. Här borta var det Raiders. Ah, rätt in i väggen. Ah, synd, antikmorsan. Vad pratar vi om för Raid förresten? Är det Pokémon, eller? Mm. Hur mycket får man när man håller på med YouTube? 25 öre per tumme upp. Det var ett skämt, by the way. Det var ett skämt! Jag har sagt att jag brukar sitta och snurra på min stol så här ibland. Woo! Du simmar ur bild, Whippet. Ja, yra blev det. Tre snurr och sen är man yr. Mm. Hemmaträning. Zero trousers. Jag har visst trosor på. Eller vad? Ah! Jag har visst trousers på. Jag har ju mina shorts ju. De här. Säger du det? Grasshopper, kom inte in här och bete dig.
Det är mina shorts och det är de finaste shortsen jag äger. Det är de finaste shortsen jag äger. Vad var det vi skulle göra? Just det, vi skulle hämta såna här röda blommor. De här, visa benet. Jag gjorde det dock. Oj. Det var därför jag tappade 50 tittare där. Oops. Hur har Softy satt igång den här skiten då? Så här eller? Ja, det här var ju väldigt ineffektivt system. Det där får vi lösa. Bam! Och nu dog jag nästan. Mot morsans trosor. Skärp dig! Min Pokémon Go-lista är full, gott folk, tyvärr. Och det är dagens sanning. Vad jag tjänar på YouTube för att gå live. Inte någonting, Alex Muska. Nu får du skärpa dig. Den där kommentaren du skrivit 200 gånger nu. Jag tjänar ingenting på gå live. Jo, jag tjänar på ifall folk donerar eller blir medlemmar. Men inte annars. Vad gör du? Kom precis in. Jag håller på att förnyar, förbygger, förstorar den här farmen. Jag håller på att förstorar den här... Gud, vad mycket det blev. Det här är ju helt sjukt. This is insane. Party people. Party people. Åh, vilken miss. Vi måste fixa det här så att man slipper gå runt här för att stänga på och sätta på den där rackaren. Sätta på och stänga av med den. Nej, åh, gud, jag kan. Du kastar ner raketer. Rip. Jag kan hämta upp dem sen. Det är okej, gott folk. De försvinner inte, alltså. De lägger sig här nere. Ja, här. Här låg de ju, banne mig, eller? Ja, välkommen till Strömstad, Linn. Paddla kajas är skitmysigt. Det är så sant som det som du säger, det är swearing koala. Det är riktigt, riktigt, riktigt mysigt. Det är jättemysigt. Vi har planerat att åka ut och paddla kajak i förhoppningsvis nästa vecka då jag är ledig. Vad gör jag ens med mitt liv här nu, känner jag. Ni vet det här stället som vi byggde. Det här är våra nya kistställe. Tror ni att vi har börjat? Gott folk, vi skulle kunna fixa det idag. Vi skulle kunna fixa... Hej, min MHM, MMHM. Välkommen till streamen. Välkommen till streamen. Vi skulle kunna fixa det idag. Vi orkar... Åh, där kommer en creeper. Vi orkar aldrig fixa det. På grund av risens. Ska vi göra det? Ska vi börja flytta lite saker idag, gott folk? Va? Ska vi det? Nej, jag har inte testat F1 2020. Jag spelar inte sådana spel. Jag är lite orolig för dina surdeg. De lever design. Jag matar dem i söndags. Jag matar dem varje söndag. Jag plockar ut dem på söndag morgon när jag vaknar. Låter dem stå på bänken och götta till sig lite. Så de kommer igång lite. Ni vet, värmer upp lite så. Jag är en surdeg. Så värmer de upp sig lite på bänken. Götta, de får en riktig... Så man måste öppna lite på locket så att den här lilla... Den här doften sprider sig i rummet av sur öl, typ. Eller sura strumpor. Och sen framåt eftermiddagen så ser jag att den har börjat bubbla lite och bete sig och lukta riktigt så här... Då brukar jag mata den. En deciliter vatten, en deciliter mjöl. Veva. Och sen... Så brukar den få stå och götta till sig några timmar till. Och sen så slänger jag in den i kylen igen. Varje söndag. Varenda söndag. Jag har bara bakat en enda gång. Men jag matar dem alltid varje söndag. Min surdeg gjordes, by the way. Den 4
Den 4 maj. Den 4 maj gjordes min surdeg. Och jag har döpt min surdeg. Eftersom den gjordes den 4 maj så har jag döpt den till Jabba. För att den ser och luktar förmodligen ut som Jabba gör. Så... Och då undrar ni så här, men vadå? Då den 4 maj, vad är det för speciellt med det? The force be with you. Ni vet, hela den där biten. Tycker det var väldigt finurligt. Ha det gött, Karin. Tack för att du var här idag. Nu är den extra sur. Han är förbannad nu. Den här surdegen är riktigt sinna. Vad skulle vi göra? May the fourth. Exakt. Vi skulle göra så här. Bum, bum, bum. Bum. Jag har vaknat om att du och Figgen har gjort något liknande basväg. Det är mycket möjligt att vi började pilla lite med Nethery Overworld, men jag tror aldrig att vi gjorde speciellt mycket med det. Jag tror inte alls vi gjorde speciellt mycket med det överhuvudtaget, om jag ska helt enig. Den hette... Ja, precis på nyaste nya menar du då. Hammer of Jay donerar 20 kronor och skriver: känner man en sonen hälsar. Hej Sebastian! Hej, hur är läget Sebastian? Tack så mycket för donationen. Hoppas du har en mycket trevlig kväll med din pappa Sebastian. Jag säger då det. Är inte det här mysigt så vet inte jag. Tack så hemskt mycket för donationen Sebastian. Och hoppas du får en trevlig kväll med far din. Ja, nu vet inte jag om... Nu tog jag helt för givet att Hammer of Jay var din pappa. Det kanske är din mamma. I do not know. Rätta mig gärna. Rätta mig gärna, skulle jag vilja säga. Harry Potter är bannad, tyvärr. Harry Potter är inte välkommen dit igen. Jag bara håller på och trollar. Applåder! Var ingen som fattar den? Var ingen, verkligen? Ingen? Var ingen som fattar den? Ja, då är jag med, Hammer of Jay. Det var det, pappa. Very GG. Vadå cringe? Jag kom ju på de fetaste skämten här. Och så får jag cringe-emojin av alla emojisar. Det borde vara diamant-emoji om något. Whippet är en diamant. Diamant är du. En liten snöflinga. Snöflingsdiamanten. Jag är level 100 i Fortnite. GG till dig. Det är inte jag. Jag håller på att odla upp lite rött. Röda grejer där. Vårter i vår lilla vårtgård. I vår lilla vårtfarm odlar vi vårter. Vad säger du det? Whippet, det är barn som kollar! For fuck's sake! Det slutar klockan 9. Nine o'clock. Hej, kolla där. En liten fin diamant fick jag där till och med av Claudia. Vad säger du då? Diamanter jag. Diamonds are forever. And ever. Vad gör man med dem? Man använder dem till lite av varje faktiskt. Man använder dem för att göra blocks bland annat. Vi använder dem här för att göra... Anledningen till att vi vill ha en stor vårt netherwart farm är för att vi vill kunna göra mycket röda bricks. Röda... Såna här bricks. Jag kan visa dig hur de ser ut sen.
Men det är därför vi vill ha en vårtgård. Nej. Vårtfarm. Och sen kan man göra potions av dem. Hallå Gunilla. Tack så mycket. Ajored, välkommen som prenumerant på kanalen. Jag säger då det. Har ni gott om folk om? Är ni nya här? Eller är detta er andra eller tredje gång inne på kanalen? Och ni ännu inte har prenumererat. Vad gör ni med ert liv? Då är det dags att prenumerera nu. Just det, tryck på lilla prenumerationsknappen. Och tumme upp på livestreamen, gott folk. Säger du det? Brygga potions, sa jag inte det då? Potions. Håll i hatten. Då är det dags att prenumerera här i natten. har ni utökat farmen än? Ja, jag gjorde det idag, Gunde. Den är... Jag utökar den så här mycket. Halva. Sen sket vi den här biten. Eventuellt så kan vi utöka den här typ 2-3 nivåer åt detta hållet. Men det går inte att utöka den lika långt. Aj. Det går inte att utöka den lika långt tydligen, för att då hamnar den mitt inne i portalen och det blir inte så snyggt. Men den här blir ganska stor alltså. Sen kan man ju, som jag sa till Softis, göra den här i nivåer också. Så det vi har gjort här kan man ju bara utöka upp till en nivå ovanför. Så blir det exakt dubbelt så mycket liksom. Utan att den tar speciellt mycket mer plats. Vad tycker du om Pokémon Go? Jag spelar Pokémon... Eller... Vad tycker du om Pokémon? Ah, ja, alltså vanliga Pokémon spelar inte speciellt mycket. Jag spelar bara Pokémon Go. Åh gud, vad mycket Netherwatch jag har nu. Bra kväll. En tur med MCN och nu stream. Hej och välkommen Kane5100. Gillar du trav? Jag har fått för mig att jag inte gillar trav på grund av att det inte känns som en naturlig... Hur många hästar ser du ut i det fria som håller på att trava runt liksom? Känns inte som en naturlig del av hästens springteknik. Så jag är inte så jättemycket för sån sporttrav, så att säga. Jag kan ha fel. Det är bara en åsikt som jag har fått för mig. Jag, med andra ord, jag kollar inte på trav alls. Hej Claudia! Jag säger då det! Oj. Jag har inte fått upp något meddelande än. Jag fick inte upp något meddelande. Där kom det! Ja då! Claudia donerade ett hjärta och skrev ett hjärta. Guld är du, Claudia. Jag menar diamant. Kan vi få en diamant och ett hjärta för Claudia? Claudia, jag tackar så hemskt mycket för dina donationer. Men, Claudia. Stop it. Det räcker att ni är här. Det räcker att du är här. Stop it. Tack så hemskt mycket. Ja, jag säger då det. Tack så mycket för din donation, Claudia. Tack för att, att du är här. Det ser ut som spöken i solsänden. Det är det. Det är det, Julia. Det är spöken i solsänden. Ish. Spöken eller själar. Jag skulle tro att det är själar, typ. Men vad är skillnaden? Ja, det vet man ju inte riktigt. Det kan ju lika gärna vara så att det är en själ. Skitsak samma. Det här okulta snacket behöver vi inte börja med nu. Jag tror att Whippet är 27. Fel! Jag är 26. Kan du göra en groda som en ikon? Du menar Monkas eller? Eller Pepe... Pog. Vad har du missat? 51000. Du har missat... Vi har byggt ut den här vårtfarmen. Vilket program... Använder du när du filmar? Du tänker på nu eller? Jag använder ett program som heter OBS när jag spelar in detta. Just det, jag har inte ens dia-armor här. Men GreenX, då spelar du ju för lite här om du inte ens har dia-armor här. What the fudge?
Kolla vad vi har gjort. Vi har nästan gjort hela Nether i Overworld. Och vad har du gjort? Inte ens en dia armor. Ah, jag säger det. Nu är vi nästan... Vi har gjort klart den här biten nu, gott folk. Nu ska vi dumpa av lite Netherwater och skit. Sova och sen ska vi börja... Antingen ska vi börja sortera lite i de här lådorna upp i det andra stället. Nej, soft house. Jag är 36. Jag bara skojar. Eller så fortsätter vi och bygger ut basen med Netherracks. Vad tycker ni? Det regnar hos mig. Nej, det är soligt och jättefint väder hos mig. Tack så hemskt mycket, Claudia. Hallå, Ole the Angry Gamer. Vad är det som händer här? Hallå, team. Aj, nu brinner jag ju. Aj, aj, vad gör du? Vad gör du? Aj! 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 Seriöst dock, ska man brinna så här länge? Bygga ut basen, bygga ut basen. Lådor, sortera, sortera. Nej, gör sea lanterns. Just det, jag skulle fixa sea lanterns, ja. Har du frågat Nippy om den frågan som du och Softis tänkte på sista avsnittet? Jag kommer inte ihåg vilken fråga det var, Hagen. Lådor, bygg ut basen. Lådor, bygg ut basen. Huh. Vi gör så att vi tar och fixar lite sea lanterns i alla fall. Nej, vet du vad? Vi skiter i Silenterns idag. För jag tänkte faktiskt att vi skulle göra det som ett avsnitt till YouTube. För grejen är att vi har inte hittat... Vi har inte gått till något fisktempel än. Spoil för fuck's sake. Hur menar du, John? Undrar om man kan göra en texture pack. Det kan du säkert göra. Ja, det vet fan förresten. Frågan var väl om något särskilt kunde sprida sig i Nether. Vad var det? Vad var det? Jag tror att hon har svarat på den frågan. För jag svarade på Nippy i Softs kommentarsfält idag nämligen. Så att jag tror att det är redan svarat på. Ja. I think it is. Vad sa ni då? Bygg ut basen. Grejen är den att... Okej. Så här är det, gott folk. Det är väldigt mycket förvaringsutrymme här uppe. Det är väldigt mycket förvaringsutrymme. Det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är 6 plus 6, det är 12. Plus 6. Oj. Plus 6 lådor till. Det är 24 lådor på varje sån här kluster. Men när man börjar tänka på vad man ska ha i lådorna. Hallå, Captain Vogue. Så blir det plötsligt inte så många lådor. Jag menar... Vi har 24 lådor i ett kluster. Här är 6 plus 6 plus. Jag vill ju ha alla stenrelaterade saker i ett kluster. Det vill säga cobblestone och stone. Bricks. Andesite, netherrack. Alltså allting som är stenrelaterat. Och då också sand, gravel och dirt typ. Och grass typ. Ja, Max Norenius, det är planerat in med när tiden kommer. Så frågan är hur vi ska göra detta på ett bra och smidigt sätt. För grejen är att jag tror aldrig det kommer bli superbra. För det kommer alltid vara någonting som inte stämmer, du vet. Men å andra sidan, gör man det aldrig så blir det ju aldrig av ens. Eller hur? Vi kan göra så här då. Vi tar med oss en stack av varje här. Och så ser vi, gott folk. Och sen kommer det finnas sånt här skit. Det kommer finnas gravel. Ja, gör inte det då! Döda inte den! Please! Don't kill it, yo!
Hej! Monix! Monix uppgraderade sig från supporter till medlem. Kan vi få lite hjärtan för Monix? Monix, välkommen som medlem. Nu när du är medlem så kommer du också få tillgång till en kanal på YouTube. Nej, fan vad jag är tjötig. Du kommer få tillgång till en kanal på Discord som heter YouTube Members. Och det är där vi medlemmar hänger om du vill prata av dig eller så. Välkommen i alla fall, Monix, som medlem istället för supporter. Ja, men det är exakt, Nippy. Ja, så är det ju. Köttgubbe. Hallå, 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 Martin Kjön. Hallå, Bacon Place. Vad säger vi nu då? Bort med den här shitset här. Ner med den här shitset här. Så måste vi ha ett ställe för sten. Och jag tänker mig att det kommer definitivt vara så att vi behöver sten. Det kommer bli vanlig sten. Då fick jag banne mig inte med vanlig sten. Av alla grejer jag skulle hämta så fick jag inte med vanlig sten. Vet. What the fudge? Oj, oj, oj. Vanlig sten och längst ner så måste vi ha någon annan typ av... Vad är det som är vanligt sen? Grav... Nej, det tillhör ju inte sten. Skitsamma, då tar vi någon annan. Då tar vi andesite till exempel. De här tre skitfula grejerna. Andesite. Så. Och så tänker jag att man kan ha polerat och vanligt i dem där. För att man behöver inte... Det känns inte som att man behöver... dela upp dem, för vi kommer aldrig ha så mycket utav en sort, tror jag. Bricks, just det, kommer lite. Bricks, exakt. Bricks. Så skulle vi kunna ha det. Så här, eller hur? Sen, på nästa sida så har vi sånt som är relaterat till dirt och skit. Då kan vi ta vanlig dirt. Och så kan vi ta grass. Och sen kan vi ta gravel. Eller ska vi ta sand? Sand eller gravel? Eller ska vi ta sån där dirt som finns under trän? Vad heter de nu då? Hur du än sorterar kommer Softies ha en annan åtanke. Peter Kåti, det är exakt så det är. Hallå, Malin Burman, välkommen. Softis kommer inte byta ut det jag gjort. Han kommer ha en annan tanke om det. Men han kommer inte byta ut, för han orkar inte byta ut det. Just det, podsoil, ja. Eller cursed dirt. Ja, cursed. So, just det, gott folk. Cursed. Podsoil kommer vi nästan aldrig få använda ändå. Däremot, oj. Den här lilla rackaren. Den lilla rackaren skulle vi kunna sätta där. Ja. Jag tänker att vi lägger den cursed. Det här är inte bra. Cursed och vanlig dirt. My god. Man kommer inte se skillnad. Aha. Hallå, PSI Facts. Man kommer inte se skillnad på de här två. Nej, Mercy. Sätt cursed vinklade 45 grader. Om jag börjar vinkla saker så kommer ju Softies vinkla tillbaks dem, vet du. Skitsaksamma, vi gör så här nu. Vet du vad? Vi gör så här nu. Vi sätter upp dem här och så får han, om han känner för det, vilket han inte kommer göra, så får han justera om dem. Fick jag inte med mig gravel? Jo, jag gjorde om all gravel, så var det. Okej, skitsaksamma. Polished. Och vad där... du kan ju namnge course dirt. Ja, men ja, jo. Men lille Whippy, hur tänker du nu? Hur menar du, Nippy? What do you mean?
Dirt. Vad hände där? Var det någon som redan hade lagt dem där? Sjukt. Det finns väl... Ja, men man kan döpa dem i ett ävel, men man kommer inte läsa vad det står. Varför blåser den här fläkten på mig? Sluta blås! Det är kallt här inne nu. Shh. Vadå tre sand? Här har vi sand. Åh, här är vi. Här är... Vi behöver ha gravel här. Vi behöver gravel. Gravel. Thank you, gravel. Hallå, virvel. Hur är läget? How's it going? Sen måste vi ha ett ställe för bara... Just det, här har vi ju dirt ju. Soul sand. Crap. Det finns så sjukt mycket, du vet. Jag vet, Nippy. Men jag trodde vi hade kom överens om att vi skulle ha det i samma. Eller? Jag vet... Kolla här ligger du liksom i samma, du vet. Det är ingen här som har koll ändå. För att då blir det sjukt många lådor alltså. Det blir sjukt många lådor om vi ska ha för stairs, för slabs, för allt möjligt. Fast jag håller med om att vi borde ha en extra låda dock för det. Jag gillar hundar, ja. Oh my god, det här är bara ångest. Är du uppe i Norrland, Virvel? Wow, okej. Okay. Okej. Okay. Vi får tänka om här. Vi lägger sånt här så länge. Och så lägger vi... Sånt här så länge. Och så lägger vi... Sånt här så länge. Och så lägger vi sånt här så länge. Och så lägger vi... polybasalt kan vi lägga här. Och polerat basalt här. Bra där. Så bra där. Tack så mycket, tack så mycket. Ha det bra. Hejdå. Nej, där kan vi inte ha den. För där uppe ska det vara... Det ska ju vara... Mm. Dom och dom. Netherbricks får ju vara här någonstans typ. Det ska ju vara såna här rackar också. Ja, det sjuka här att jag sätter liksom ut ett table, ett crafting table här. Men softis går och flyttar den hela tiden. Varför gör han det? Jag fattar med. De här ska vi ha någonstans också, gott folk. Bra. Det kommer... Men man kan göra en kista med hela block. Ja, men det är det jag tänkte göra då, Johan. En blicka, en kista med vanliga block och en kista med stairs, så som vi hade här nere. Ja, fast kommer det verkligen funka? Eller ni ska bygga med oss? Ja. Vet inte där. I do not know yet. I do not know. Däremot så måste vi ha plats för såna här rackar någonstans också. Och såna rackar någonstans. Och såna. Sen måste vi ha plats för de här netherbricksen. Men de får nästan ligga i samma låda, tror jag. Vi kommer ju inte ha så mycket sånt nu när jag tänker på det. För att vi kommer ju bygga av. Ja, som du säger. Vi kommer ju bygga av det mesta sådana saker ändå. Eller hur? Sånt här ska vara någonstans. Och sånt här ska vara någonstans. Jag har inte följt den här serien. Berätta. Oh my god, Ashley. Jag vet inte var jag ska börja.
Jag vet inte var jag ska börja någonstans. Kolla första avsnittet så får du se mer typ. Kolla första avsnittet. Den här... Vänta nu. Kan man inte göra sånt utav det här också nu för tiden? Det är bara ångest. Använd skulklådor för bulkförvaring. Det är ju faktiskt det man vill försöka uppnå. Problemet är väl att man kommer aldrig riktigt dit. Det är ju ett jobb att dra ut en skulkel, du vet, och fylla den med det. Ja, gör det, jag klarar. Sounds good. Sounds good. Ja, man kan banne med göra stairs och skit utav granitskiten också nu. Det blir för mycket, gott folk. Då behöver vi sätta bara sten här då. Okej, vi sätter bara stenrelaterade saker här. Så flyttar vi över sand och dirt till den här. Är det det ni vill? Är det det ni vill? Ja. Typ om vi gör så här. Nej, vi gör så här. Så gör vi så här bara för att få det någorlunda symmetriskt. Så här. Oj. Fast då skulle jag faktiskt. Jag skulle nog hellre vilja haft dem så här då. Och då vet jag att softis kommer klicka. Så här skulle jag vilja haft dem. Så att man har dem nära varandra. Så att det är lätt. Oj, så att det är lätt att se. Så här skulle jag vilja ha dem då. Om man ska ha sten. Eller så här cobblestone. Stone. Bricks. Andersite. Shusan. Vi behöver större förvaringsutrymme. Ja. Hallå Leia 94. Gör inte så. Tack för ditt inlägg där Hugo. Men du får gärna skriva också varför. Ha det gött Emil. Lycka till. Ingen som har några invändningar. Bra, då gör vi så. Very good. Nippy. Varför använder du inte barrels? Du menar en dubbelkista så här och sen barrel. Hallå Olive Maestro. Det blir ju inte så snyggt, eller? Ha det gött Emil. För sjunde gången. Vi skulle kunna använda barrels sen. Är det någonting som jag vet att softies inte vill använda sig av dock i Minecraft, så är det barrels. Yep. Är det någonting som jag vet att han inte vill använda sig av, så är det barrels. Det skulle vara ifall man till exempel... The King Tratt donerar 25 kronor och skriver: blir det Forest? Uppdateringen har gjorts bäst. Är det så? Är det så? Oh my god. Ja, det är mycket möjligt att det blir Forest. Tack så hemskt mycket för donationen. Det skulle vara om man sätter typ barrels här. Är det möjligt ens? Vi ska kolla. Det skulle vara om man sätter barrels där bakom. Men problemet då blir att man ser dem knappt. Så det blir så superjobbigt att slå på dem. När man ska hämta någonting. Ja, det går. Vänta. Det här måste vi ju justera dem. Nej, det går inte att ha barrels upp. Går det att ha barrels på en kista? Det gör det, va? För då kan man inte öppna kistan. Ja, nu satt jag den fel. Rövhatt.
Det går inte att ha barrels på en kista. Jag misstänkte nästan det. Vi gör så här, gott folk. Jag tyckte den här idén var inte jättedålig heller faktiskt. Vi gör så här tills vidare. Vi gör så här tills vidare, gott folk. Tills Softis kommer in och skriker. Vad fan har ni gjort nu? Det här ser ut som skit. Jag älskar också The Forest. Otroligt kul. Hallå, The Gamer Lincoln. The Forest är ett bra spel. The Forest är ett bra spel. It is a nice. It is a nice. Sås. Hallå, Daniel Kalin. Hur är läget? How's it hanging? Tar vi bort allting som har med dirt och sånt att göra här då. Och så sätter vi... My god. Ja. Det här var ju inte riktigt det jag trodde det skulle vara... Jag trodde det skulle vara lite lättare idag än så här, gott folk. Jag trodde inte vi skulle behöva göra detta idag. Cursed dirt kan vi dra upp där. Ha lite Minecraft. Ah, jag har stängt av den musiken. My god, jag har stängt av. Är det ingen som säger någonting? Så vi drar på den på volym nummer 3. Så när Minecraft-musiken kickar igång så kickar den igång, okej? Very GG. Det kommer The Forest 3-2 i december. Va? Wow. Det hade varit riktigt nice. Det hade varit riktigt, riktigt nice faktiskt. Så. Så. Nu gör vi en liten sån här bara för att markera. Boop. Och sen kan vi nästan göra en sån här för att markera. Boop. Kan man göra utav polished också? Oh my god, det finns för mycket nu. Inte att man någonsin kommer använda det där, men. Eller ja, det kommer man nog göra faktiskt. När man vill bygga lite snygga saker. Så. Sen bygger vi ut, vad sa vi? Här va? Så. Vad tänker jag att ni ska använda Coarse Dirt till? Inte en aning, Nippy. Jag vill bara ha den där som för att den ska vara en låda. Hallå Emil! 1264, hur är läget? Grejen är att de flesta utav de här blocken kommer vi inte använda alls här, Nippy. Det blir ju bara så för att eftersom vi ska ha nether i overworld. Fela mig. Eftersom vi ska ha nether i overworld. Eller hur? Så det kommer vi inte använda de flesta av de här blocken överhuvudtaget. Så där. Faktiskt. Hallå Edelino, hur är läget? Hej! Fib blev precis medlem. Kan vi få en liten välkommen hälsning till Fib? Hej och ett litet hjärta till Fib. Välkommen Fib till kanalen. Välkommen till kanalen Fib. Vi behöver ju inte nödvändigtvis ha Core Start, absolut inte. Men jag tänkte bara att vi skulle ha den där för att vi ska ha... För det, jag är rätt säker på att vi alltid har en låda för det liksom. Eller hur? Hej Fib, säger Grenis också. Vad hade vi längst upp, gott folk? Var det gravel? Ja, det var längst ner egentligen, men skitsamma. Jag tror det blir bättre så här att vi tar sten på detta och sen tar vi... annat shit här borta. Du hittar... Ah, okej. Okay. Jo, tack Joel. Det går bra. Jag fattar inte att live var nu. Jag trodde att jag kollade på en gammal live. Bra. Den här liven är alldeles nu.
Den är alltså inte gammal. Då tar vi bort den här också då. Så. Nej, fan, är jag dum eller? Du vet, ibland så lurar man på ett. Ja, sånt här har jag inte tålamod för. Tänker jag mig att vi får lägga dem där också. Skitsamma eller? Och så får vi kommer sätta en sån, och så kommer vi sätta en sån, och så kommer vi sätta den där, och så kommer vi sätta den där. Så tänker jag mig att vi kanske kan använda röd här borta. Så typ. Det här är så jäkla snyggt, det här blocket. It's so very nice, gott folk. Woo! Fråga inte frågor som du inte vill ha svar på. Hallå Alice! Hur är läget Alice? Varför är det natt? Man skulle kunna ha core start där netherracken tar slut. Ja, det kan man ju lika gärna ha soul sand. Vet ni vad, gott folk? Nu tycker jag att vi har sorterat tillräckligt mycket. Nu sticker vi till nether och fixar lite netherracks. Det här med sortering är fucking tråkigt. Jag driver inte ens med det. Det är skittråkigt. Hatar det. Jag tog skada av att sova. Precis som i IRL, gott folk. Nej. Det hände faktiskt inte i IRL. Det var bara lugn. Oh, chilla, vad händer där? Vad gör du där, grisknå? Oh. Skärp dig. Hotar du eller? Hotar du mig? Hotar du? Bam! Så går det när man hotar. Hotar du? Ah, bam! Så går det. Tragiskt. Det var coolt att Corstar som bränd jord. Vi måste fixa lite mera netherrack, gott folk! Vi måste fixa lite mera netherrack, gott folk. Jag tänker att vi ska ta och... sista stunden idag så ska vi faktiskt ta och bygga ut lite på Overworld här. Grenis, vill inte du komma hit och hjälpa till att bygga ut lite? Hej, kolla här. Hej. Grenis, vill inte du komma hit och hjälpa till att sätta ut lite netherracks? Det är jättekul, jag lovar. Jag driver inte ens, det är skitkul. Sätta ut netherrack kan vara något av det bästa som finns att göra. Kommer kalla Whippet för skan från och med nu. Jag dissar inte din armor, din armor är superfin. Har du tjejwippan? Jag har en sambo sedan 13 år. I oktober så blir det 13 år. Jajamän. This is true. This is very true. Varför? Ja, jag hade önskat att jag var lite kreativ också. Vänta nu, var det bara en? Nej, jag menar det. Jag tänkte, var det bara en sån rackare här? Det kändes inte legit. Det brukar alltid vara mer än en. Hur ser Karro ut? Hon har brunt hår. Bruna ögon. Är det på block 11 du hugger? Det är på block 15. Gud, här var det mycket lava. Vad dumt. Ja. Här var det lava också. Okej. Fan vad tråkigt med lava. Jag hatar lavan här nere. Hallå Gandalf Baggins. God kväll. Gandalf Baggins. Är inte du medlem? Jag trodde du var medlem här. Jag är helt säker på att du var medlem här. What the fuck? What the fudge? Välkommen, hur är läget? Hur är läget? How's it going? Oh. Vi behöver netherrack, Grenis. Har du netherrack som du kan sätta ut, eller?
Eller ha trevligt någonstans. Nej, skeptisk. I en ugn skulle jag vilja säga. I en ugn är det trevligt. I en ugn är lava väldigt, väldigt trevligt. Hej Gandalf! Hade den gått ut eller? Jag misstänkte nästan det. Det är den tiden i fan vad lava det är överallt! Det är den tiden... Nej men gott folk, vi kan inte vara här och hugga. Vet du vad, vi sticker någon annanstans och hugger, det är bara lava. Det är liksom den tiden på månaden, du vet. Medlemskapen förnyas. Jag misstänkte faktiskt det. Välkommen tillbaka som medlem, Gandalf. Grenis, hade du... Netherrack, eller? Spelar du inte Fortnite längre? Jag har spelat Fortnite flera timmar idag, Charlie King. Kommer en video imorgon, övermorgon. Kommer en video i övermorgon. Kommer en video i övermorgon. Kommer en video i övermorgon. Ja. Overmorgon. Jag la ju, by the way, upp en Fortnite-video idag, Charlie King. Så jag vet inte riktigt hur du... Den frågan som du ställer är väldigt... Lite udda, skulle man kunna säga. I och med att jag la ut Fortnite på kanalen idag. Fint medlemsmärke, omg. Jag menar ju det, Gandalf. Du har varit medlem skitlänge. Är det 12 månader eller 24 månader? 24 måste det alltså, va? Fortnite suger. Fan, du vet. Varför säger du så? Nu gör du ju folk ledsna här. Vad har du gjort den bedömningen på, du vet? Ja, Nippy. Jag ska göra det. Jag har ju faktiskt samlat på all guld ifrån de här svarta blocken. Så att de är sjukt snygga. Jag har inte börjat samla på guld från de här nederblocken än. Ja, förutom de som jag har fått på mig nu då, 3 stycken. Borde faktiskt sätta ut... Nej! Borde faktiskt sätta ut några sådana här nether quartz också, faktiskt. Så det tar extra perfection. It is true. Design, ha det gött. Tack för att du tittade inom idag. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ha en fortsatt trevlig kväll. Gör det, Grenis. Kolla ifall ni har lava. Annars har jag ett helt gäng med mig här. Annars har jag ett helt gäng med mig här. Åh gud vad det laggar till där. Oj, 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 oj. Ingen behöver ta åt sig. Men Hannes Lindberg, för helvete. Då behöver ju inte du säga det. Ditt argument att ingen behöver ta åt sig är så fucking dumt i huvudet. Det är så fruktansvärt dumt, det argumentet. Du kan inte bara... Låt oss säga att vi säger en sån sak om random annan sak. Att vi springer runt på stan och kallar folk feta. Vi tar bara ett helt random, något helt random nu. Och springer runt på stan i en butik och kallar folk feta, Hannes. Gud, eller bara så här då. Gud, vad ful du är. Det är din bedömning av vad du tycker, hur situationen befinner sig. Typ, gud vad ful det du är. Så säger den andra människan, nu blev jag jätteledsen och började gråta här. För att jag tyckte det var jätteotrevligt sagt. Då kan inte du bara säga så här. Men vad då? Du behöver inte ta åt dig. Förstår du hur jävla dum den kommentaren är, Hannes? På riktigt nu. Ta med mina ord som jag har sagt nu. Ta dem och så går du rätt till din mamma eller pappa. Och så säger du så här. Det här sa Whippet. Är det sant? Var min kommentar dum nu när jag sa så här? Så kommer din mamma och pappa förmodligen säga. Vad fan sysslar du med? Säger du sånt här på internet? Vet du vad, Hannes? Vi måste ta ett snack om din attityd. För den är problematisk. Det här var inte ens ett skämt, gott folk. Jag tycker sånt är så jävla illa, du vet. Man kan inte säga sådana saker. Man kan inte säga... Vadå?
Folk måste ju inte ta åt sig. Snacka om att bara borsta bort problemen så här. Problem på min matta. Ingen fara, vi vevar det under mattan så här. Inga problem längre. Exakt, antikmorsan. Det beror på att hon heter Greta Marie. Förmodligen. Förmodligen. Det här är inte ens en rant. Jag skulle säga att det här är inte ens en rant. Det är definitivt ingen rage. Och jag skulle inte säga att det är en rant. På grund av att det är bara så här det är. Det är så här det borde vara överallt. Det är ingen rant. Det är bara så det är. Hallå Flashy Swee, hur är läget? Oh! Här uppe är hem. Oh my god, Nippy. Ja, så där... Det där blev ju fel. Får du säga till din femåring att det var inte så? Tycker du Fortnite är bättre än Minecraft? Jag tycker att det är två helt olika spel. Det är bara bra, Flash. Vi ska göra om lite här i... Jag tänker att vi bara sätter ut så mycket netherrack som möjligt i Overworld. Och sen får man göra alla de här finjusteringarna efteråt, du vet. Alla de här sakerna. Att man justerar liksom i efterhand. Jag sover nu, Grenis. I am sleeping, yo. Grenis, det finns ingen säng här inne. Är Stenis inne? Nej, det är han inte. He's not. Hey! Hallå, så behöver du... Det där var sjukt otrevligt, men okej. Behöver du netherrack? Här. Vart har vi våran... Har vi inga ugn... Vart fan har vi våra ugnar, du vet? Här uppe är en ugn. Ja, en netherite scrap för lite. Okej. Okay. Ja, det är härligt med smarta barn, Nippy. Vi ska byta ut allting här, Nippy. Stenis. Grenis, menar jag. Varför ska man bygga en iron farm vid spawn? Eftersom spawn hela tiden, spawnsjunken är hela tiden inloadad. Vilket innebär att då får man iron hela tiden. Hela tiden får man iron då. Allt går bara bra, Gandalf. Allt går bara bra. Ska ni inte ha några djur? Kolla här, vi har ju massa djur här borta. Kolla. Ett helt hav av får. Ett hav. Ska ni ha glowstone i backen för ljus? Ja, vi har pratat om det. Eller om vi ska använda oss av såna här rackare. Eller till exempel då lava som vi har gjort här. Det går att bygga en chunkloader. Nej, inte en sån chunkloader som du... Nej, nej. Det är ingen sån chunkloader. Chunkloader. Som är moddat Minecraft. Vadå cringe? Det var ju skitbra skämt. Varför är det ingen som tycker att... Mina skämt är bra... Eller hur, Monix? Äkta dad joke. Det var så dad joke, yo. Bra skämt, yo. Okej, det var ingen som tyckte det var bra. Very well. Det kan inte vara cringe. Ni vet ju inte vad cringe är. Det kan ha varit dåligt skämt, kanske. Men det var ju inte cringe shit. Fan, kidsen idag tycker alltid cringe. Skrattar inombords, små bokstäver. Åh, oh, gud hjälp mig. I alla fall.
Jag laddade ner den fjärde Minecraft där och försökte hitta stället vi spelade på, men... Ja, bra jobbat där, Flashy. Så nu, vad har vi gjort här? Varför är det... Jaha, det var okej. Okay, så det var så här det såg ut här. Okej. Okay. Vet du vad? Skit i det. Vi tar den nedder och hela skiten här så blir det en och samma nivå. Jag fick en kusin på lördag förra veckan. Grattis! Till alla inblandade. Det skämtet var åt skogen. Jag säger då det. Vi bara raddar upp skämten där. Oj, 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 oj. Så kul va? Så himla kul. Menar du den sjunklade moddad? Ja, exakt den sjunklådan, ja, precis. Det hade varit nice om man kunde bygga något sånt i vanliga Minecraft. Fast det hade inte gått, tänkt i servrar och sånt. Det hade ju laggat. Gud hjälpe mig vad det hade laggat. Nej. Antikmorsan, där gick vi över gränsen tror jag. Det var tiden när ni spelade Bedrock. Ja, just det, exakt. Då blir det mer... Här. Varför kan jag inte släppa hela block? Så. Ha det gött, Temp Careless! Ja, jag vet vad du menar. Vilken typ av... chunklådor du menar. I know. Det finns inget vatten här. För det här är nether. Nether i overworld. Då finns det inget vatten. Bort med vattnet. Be gone, water. Be gone. My god. Vad är det jag läser? Lol. Jag tänker inte ens berätta vad jag läste precis. Har ni några tips för teman på en värld? Elliot, jag tycker vi har ett ganska bra tips på tema. Just nu. Det här är första gången vi kör det här temat. Ett annat tips hade ju varit att köra The End i Overworld. Men då har man inte lika mycket block att förhålla sig till. Att experimentera med. Inte lika många färger att experimentera med heller. Annars är ju The End någonting som vi har pratat om att man skulle kunna göra här i våran overworld också. Så att man har liksom olika biomer, olika delar av overworld. Av andra biomer och andra ställen liksom. Så att istället då att vi kör The End och Nether. Fast vi kör The End lite längre bort härifrån typ. Men jag tror att det hade kunnat bli ascoolt. Tänk att man går från den här Nether-biomen. Så går man rätt in i The End med bara Endstone och Obsidian och sådana saker. Det hade varit riktigt snyggt. Nippy, vi har ju börjat med det, ish, redan. Fast Softy satte orange glas istället för blått glas. Så det blev så här. Men vi pratade om att ha blått glas bara för att det skulle se ut som vatten. Hallå Frassesson, hallå 100 kronor! Och där kom den 1000 tummen. Yay! Vi satsar dock på 1337 tummar. Så vi är 337 tummar från målet idag, folk. Lifehack, spela Minecraft istället för GTA. Ja du, Jonas Öund. Det känns lite så nu om man kollar på hackers och skit som inne i GTA. Det är så fruktansvärt tråkigt. Det är så himla tråkigt.
när de förstör så för alla som vill spela på ett normalt sätt. Så därför gör vi den processen ganska kort. Att vi chillar lite med GTA tills vidare. Tills folk har slutat vara dumma i huvudet. Och så kör lite Minecraft nu istället. Softis klickade ju totalt häromdagen och la ner allting som hade med GTA på hans kanal. I alla fall ett par veckor. Tills folk slutade vara dumma i huvudet och hacka med oss. Behöver du mera netherrack eller? Ja. Nu har inte jag så mycket netherrack kvar här. Vi behöver sticka till nether sen och fixa mera block. Har du sån övertro på mänskligheten? Ja. Oh. De behöver en end-uppdatering. Exakt, Lars. Jag undrar om inte vi pratade om det i en video när vi var i end. Nej, det kanske vi inte gjorde. Eller så pratar vi om det off-cam. Jag kommer inte ihåg. Men den nästa updaten som kommer hoppas vi är the end-relaterad. För där är det inte mycket nu alltså. Där är det inte mycket nu. Det kommer ju en update med de här lila blocken ni kommer ihåg. Och de här små endöarna och end-fortresses. Eller vad heter det? End-slotten. Men det känns som att det är liksom... Det är ingenting som drar en dit förutom den här elytran liksom. Men har man hittat elytran så är det inte så att man gärna åker dit igen för att hitta ett par nya diamantskor. Eller hur? Det skulle vara om man vill hitta shulkers då. Ja, det tog faktiskt lama exakt. Och det är det som är problemet. Det är så himla lätt. Jag fattar inte. Och det är det som är så bamboozled att Rockstar inte gör någonting åt det. Jag tänkte faktiskt stöpa mitt avsnitt idag. Fast det gjorde jag inte, för det är nästan ingen som har frågat idag. Vart softis det är någonstans. Bara för att vi hade sån rant förra gången. Det är nästan ingen som har frågat. Ett par stycken som jag har ignorerat totalt. Jag tänkte faktiskt stöpa livestreamen till att softis ska inte vara med. Jag vet inte vad softis gör. Minecraft livestream. Men jag sker till det. Som tur är så är ingen som har frågat. Eftersom jag aldrig vet vad softis är. Ha det gott Stina. Tack för att du var här idag. Nu är mina block slut. My blocks is slut. Och ni som känner att det är jättekul nu att fråga vart softis är bara för att jag säger det. Ni kommer bli timeoutade i 300 sekunder, så gör inte det. Don't do it. Just don't do it. Don't even think about it. Do not even think about it. Hur många år är du? 27. Perla Jansson. Guld är du. Tack så mycket Anton Magnusson. Återigen, Klauda, är du fortfarande kvar? Tack så hemskt mycket för donationerna förut och tack för att du är här varje gång du kan. Låttips in the shirts. The Irresponsibles. Låt dem oss lyssna. Kommer jag bli strikad nu så skyller jag på dig. Nio år gammal. Okej. Jag tror inte att vi lyssnar på den nu. Då kommer hela videon bara... Oh, du lyssnade på en låt här. Hela videon är strikad. Ska du raka skägget vid 300? Nej. Det ska jag inte. Stack du in till Nedder igen eller? Grenis? Gjorde jag. Okej. Jag trodde Grenis svarade på mig. Stack du in till Nedder igen, Grenis? Was slain by Hoglin.
Jag menar, gud vad tråkigt. Gud vad tråkigt. Att du varit slainad av... Kan vi få lite dead? Kan vi få lite dead emojis i chatten, gott folk? Stenis, det första du ser när du kommer in. Jag säger då det. Vad skulle jag hit göra? Just det, jag skulle hämta den där. RIP. Behöver du hjälp, Grenis? Behöver du hjälp med någonting? Det är ditt fel, Sten. Du snodde diarmorn. Stenis, hör du det? Grenis skyller på dig för att Grenis dog. Det är alltså ditt fel, Grenis. Isla Sve! Den dabben är för dig. Det är cringe varenda gång jag dabbar, men jag gör det bara för dig. Oh. Fan, de här, det är sjuka att de här gör ju ont, du vet. De här grisarna gör ju ont. De här är no... De här är inte att leka med. De här är inte att leka med, de här grisarna. Kom hit då, din lille grisskit. Kom hit då. Ha? Det var inte så jävla roligt längre, va? Du fick den dabben förut, Isla. Tack så mycket för donationen. Hoppas du haft en trevlig kväll. Den grisen stack in till er där, Grenis. Här har du lite grejer som du tappade. Kålet var ditt, tror jag. Pilbågen var din också. Ja, det vet jag inte om det var, om jag ska helt enig. Ah. Akta dig för grisigt nog. Den här ändramängen har stått här nu ett bra tag. Akta dig för grisek nu. Vänta nu, tog han eller vad missade jag? Ah, Grenis dog, Johnny. Grenis dogade. Deaded. Dödad av en hoglin. Hoglin låter liksom något från World of Warcraft, tycker jag. Jag har visat vart Stenis och Grenis bor. De bor i en svamp. Svampar är och dem. Lava, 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 lava. Mr. Lava, lava. Mr. Lava, lava. Förbannat också. Hatar den här lavan. Fick en dab enbart för mig. Helt sjukt. Tack så hemskt mycket, Ilsa. Tack så hemskt mycket för donationen. Ja, du fick en dab. Helt egen för dig. Den lavan som rinner i taket. Varför är inte den inglasad? Jag blir nervös. Vet du vad? Jag blir faktiskt lite nervös varje gång jag flyger förbi den också. Ska vara helt ärlig att säga. Vi måste glasa in den. Vi måste glasa in den. Jag ska glasa in den. Men jag vill inte ta bort den. Jag vill liksom ha kvar den, för den är, det är lite coolt när den rinner ner. Så vi får ju helt enkelt glasa in den. Boys! Sixten. Du är bannad från min kanal. Hej då. Spelar ni på Drallm? Ja, det gör vi, Marcus. Oh my god. Hallis! Hallis, Hallis! Kan vi få lite guld och diamanter i chatten för Hallis? Tack så hemskt mycket för dina donationer, Hallis. RIP Grenis, skriver Hallis här. Jag säger då det, Hallis. Grenis åkte på däng av en hoggling. Hon åkte på stordäng, gjorde Grenis. Tack så mycket, Whippet supporter, men jag spelar bara med folk som jag känner. Bra. Alltså seriöst, Jimmy. Lön imorgon så jag skänker lite av det sista jag har kvar. Alltså jag... Tack så hemskt mycket, Jimmy.
Ni behöver verkligen inte donera, speciellt inte om det är det sista ni har kvar. Tack så hemskt mycket Jimmy för din donation. Jag får bara dåligt samvete nu, du vet. Jag tycker bara det är roligt att ni är här. Jag tycker bara det är roligt att ni är här, Jimmy. Oh my god. Kan vi få lite diamanter för Jimmy i chatten, gott folk? Lite diamanter och hjärtan. Jag ska visa hur det ska se ut. Diamant, hjärta, diamant, hjärta, diamant, hjärta. Så. En diamant. Ta den. så lite har jag inte kvar. tack så hemskt mycket Jimmy. Blev du kallad tillsammans 06? Nej, 07 tror jag det var, va? 07 tror jag vi blev tillsammans. Ilsa Swed, du gör 25 kronor. En dab till kanske. Nej Ilsa, nu får det räcka. Alltså, du hade tur att du ens fick en dab. I normala fall så dabbar jag inte så lätt. 200 spänn typ. Där, det var en dab värt. Nej gott folk, ta inte det på mina ord. Skicka inte in några 200 spänn för en dab nu. För det blir ingenting med det. Tack så hemskt mycket Ilsa, tack för att du hänger här. Tack så hemskt mycket för att du hänger här. Herregud. Tänk om man skulle haft en sån meny under i beskrivningen. Tänk om man skulle haft en meny i beskrivningen där det stod så här: 25 spänn, en rap. 50 spänn, en jag vet inte, klapp på bröstet som en gorilla typ. 200 spänn, en dab. 250 spänn, ett försök till handståendes. Ja, det kanske var ganska nice. Fixa en meny av saker. Droppa dina vingar i lavan. Lavan, då donerar jag 150 pann. Vet du vad? Jag vill ha kvar mina vingar så det blir ingenting med det. Det blir icke nog med det är... Oh, nej. Hej, Saga! Tack så hemskt mycket för att du är här och kollar Saga. Hoppas du får en fortsatt trevlig kväll. Jag såg ditt meddelande. Bra idé tycker jag, säger Sadi. Tack så hemskt mycket antikmorsan. Till en diamant armor åt Grenis och en varm mat åt dig. Den blev ju kall. Att du fortsätter och är medlem här. Tack så hemskt mycket. Kan vi få en litet hej? Kan vi få ett litet... My fucking god. Kan vi få en liten diamant för i antikmorsan och en liten hej och välkommen tillbaka till Mattias Bergman. Gott folk, hur nära är vi 1337 tummar? Vart är vi någonstans? Vart är vi någonstans? Är vi snart där eller? My god, gott om folk om. Lämna tummar upp. Vi saknar ett par hundra tummar. Sen är vi uppe på 1337. Det är ett socialt experiment. Varje stream ska vara ett socialt experiment. Varje stream ska vara ett socialt experiment att få exakt 1337 tummar. 1337 tummar. Där är det. Hej då, brevlådan. Blockad från min kanal. Du är bara fjantig, brevlådan. Du är bara töntig när du skriver sådana saker. Bara töntig är du. Du är blockad från min kanal i alla fall. Nippo donerade 50 spänn och skriver Whippets kakfond. Vadå Whippets kakfond? Jag älskar kakor. Säg inte så. Jag kommer fan starta en kakfond, du vet. Kan jag få lite diamanter i hjärtan för Nippi? Tack så hemskt mycket Nippi för donationen till kakfonden. Det är sjuka att jag blev riktigt jävla sugen på chocolate chip cookies nu. My god. Anton Ramberg donerade 20 spänn och skriver, om du flossar så får du 100 spänn. Vet du vad?
Det blir ingen förlossning. Jaha, nu när jag har donerat 250 spänn så vill jag se dig försöka stå på händer. Nej, hallå? Det är inte så det funkar, Jimmy. Det där var omvänd ordning. Jag sa inte att vi hade en sån meny. Jag sa att tänk om vi skulle ha en sån meny. Ilsa, börja inte ens. Det funkar inte så. Ni kan inte göra det i omvänd ordning. Vi kan inte säga så här. Ah, undrar om vi skulle ha en meny. Och sen bara tar ni det på mitt ord och bara gör det. Jag har inte sagt att vi har någon meny. Du får ingen gorillaklapp, Ilsa. Du kan få en liten... Vad heter den filmen då? Den är sjukt bra, by the way. Någonting med Wall Street, tror jag. Nej, ni är inte blockade. Kan ni skriva så är ni inte blockade. Eller rättare sagt, om vi ser det så är ni inte blockade. Wolf of Wall Street. Ja, exakt så heter den. Med Leonardo DiCaprio. Och han med det där konstiga namnet som jag aldrig kommer ihåg. Och då menar jag inte Battlefield Counter-Strike. Utan då menar jag han andra nubben. Alltså inte Cucumber. En bakad tranbärs och vit choklad. Oh my god! Det är kanske någonting jag ska göra nu till veckan när jag är ledig. Göra ny chocolate cookies. Äter inte du cookie dough längre? Jo, tyvärr. Det är inte bra. Det är för gott. För onyttigt. Leonardo de Hick. Jäklar vad mycket Endermang som spårar här nere. Bara för att det är... Uh-oh. In i lava då, den lilla grisig. Dö. Dead. Kakor på surdeg. Jag har tänkt tanken. Matthew McConaughey. Exakt. Han menar jag. Har du mending på din pickaxe? Det har jag. Den ligger längst ner efter Silk Touch. Yes, I do. Äter popcorn. Nice. Grillat fläsk. Sluta prata om godis nu. Jag blir ju bara för hungrig alltså. Aj! Åh, gud vad det blev. Är du nöjd nu med ditt liv? Huh? Hur många Ancient Debris har du hittat ikväll? Bara två tror jag. Det har i och för sig inte varit ändamålet med dagen heller. Tyvärr. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna hitta fler dock. Men det är inte det vi har gjort idag. Vi har gjort lite andra saker idag. Men nu när jag ändå är här så kan vi ju faktiskt se ifall vi kan hitta en Ancient Debris till. Det hade varit nice. Ifall vi kan hitta en rackare till, för då kan vi sätta dem på våra byxor. Eller vårat svärd. Eller vårat svärd. Det hade varit nice faktiskt. Jag tror vi har tre i basen nu. Här var det lava. Det här är så jävla tråkigt. Åh! Det här är så tråkigt. Och det är det här det blir. Alla ni som säger så här. Varför springer du inte med sängar istället? Det är mycket effektivare. Därför att då blir det bara så här. Då blir det bara så här, gott folk. Och det är så tråkigt att ta hand om den här lavan. Det är så tråkigt att ta hand om den här lavan. Edelino donerar 25 spänn och skriver hur mycket för en stream där polsk rakar ditt huvud. 50 000. Jag är lite osäker på om jag hade gjort det för 50 000 faktiskt. Mitt hår, gott folk. Det är ingenting man ska... Aj! Åh, förbannat.
Så ofta så var det fullt med netherite. Nej, jag tror inte att han har det. Jag tror inte att han har några alls kvar faktiskt. I don't think he has anything left. No, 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 no. Om hela chatten bidrar med en slant så kan vi komma upp i. Okej, okay, vi säger inte det då. Jag vill inte raka huvudet, okej? Okay? I do not want to do this. Bridgeblandning. Oh. Det åt jag en stor påse i helgen, kanske. En stor påse bridgeblandning. Nu är jag här bara för att leta efter ett block av den här förbannade netherite, du vet. Ancient debris. Bara här för att leta efter ancient debris nu. Jag behöver egentligen inte ha den nu. Hade jag inte läst den kommentaren så hade jag inte varit kvar här nu, kan jag säga. Jag gör den här fulingen att jag helt utan system hugger mig inåt här nu bara för att se ifall vi kan hitta den. Softis kommer bli jättearg nu när han ser detta. Vad fan är det här? Finns inget system. Det är bara skit här. Jag bara skit alltihop. Arga snickaren-style, ni vet. Här! Det finns ju ingen plan. Det är ju ingen plan här. Du netherrack över hela skiten. Hur fan ser det ut? Lava, lava, lava. Aj. Nej, vi skiter där nu. Tack så mycket, Eskil. Tack så mycket. Du har väl vax kvar? Vaxa. Ja, det har jag lite grann. Kan inte göra nederberg med lavaflow och sånt skit. Det ska vi faktiskt göra. Vi har lite berg. Sa inte vi det i en video, by the way? Att vi skulle täcka över alla bergen med... att vi skulle täcka över alla bergen med lava nederrack. Gjorde vi inte det? Glöm inte att tumma upp, gott folk! Så vi kommer upp i 13.37! Nippi, skärp dig! Vi vill inte ha några jävla sängar i Nether. Det blir bara lava överallt. Hej! Lumus donerade 20 kronor. Här är en liten donation för din kakfond. Lumus, tack så hemskt mycket för din lilla donation. Eller lilla och lilla. Tack så hemskt mycket för din stora donation. Till min kakfond. Säger du det? Tack så hemskt mycket. Så nära 1300 tummar. Alltså är vi det? Jag trodde faktiskt inte vi skulle komma upp i 1337 tummar idag. Man kan ju ha det som mål, gott folk. Och till alla er som undrar så får vi alltså ingenting när vi kommer upp i 1337 tummar. Det är inte så att man får inte betalt för tummar. Man får inte någon mer promotion för tummar. Det är bara en rolig grej, gott folk. Över 1300 nu. Vi behöver 37 tummar till, gott folk. Om alla chippar in med varsin tumme så är vi snart uppe i 1337. Kom ihåg nu att det är ett socialt experiment, så vi vill inte komma över 1337 tummar. Vi vill hamna exakt på 1337 tummar. Sociala experiment funkar aldrig, gott folk. Det är väl kanske därför det kallas för experiment också, för att det är ett experiment. Det här är rätt sjukt ändå, är det inte lite mindblowing? Är det inte lite mindblowing att det regnar i Nether? Är det inte det? Hej, 13.38. Nu är vi för många. 13.46.
Nu gick vi över. GG gott folk. GG. Ninja. Exakt Ingemar. Hallå, Sanonymous. Hur är läget med dig idag? Med mig är det bra. Är inte detta lite mindblowing gott folk när det är regnar i Nether? Det känns som att det regnar i Nether. Gör det inte det? Lyssnar du på rap? Nej, det gör jag inte. Jag lyssnar inte på någon specifik musik alls. Så. Det är inte så att jag inte lyssnar på rap. Jag lyssnar på det som är på radion. Nej, jag lyssnar inte ens på radion. Det är inte så att jag lyssnar på radio. Jag lyssnar på den musiken som är på där jag är. Så jag sätter mig aldrig framför datorn och sätter på musik liksom. Kolla gott folk. Regnar i Nether. Hallå Linus Packa. Jag lyssnar bara på min egen rap. Min egen rap. Grenis, vart tog du vägen? Gittar du eller sen sket i detta eller? Det är okej. Okay. Tack för hjälpen. Ändå. Sju. Lit. Exakt. Bridgeblandning. Hellre bassets all around. Alltså... Det var, jag ska säga som det är, det var väldigt länge sedan jag åt den, Tom. Bassets all around. Ah, jag förstår det, Grönis. Ah! Äckliga creeper. Det var väldigt länge sedan jag åt den all around blandningen där faktiskt. Jag får fan göra det nu till helgen, tror jag. Köpa den. Testa igen. Det var länge sedan nu. Oj, vad hände där? Satt jag ut en fel. Oh my fucking god, Hallis! Vad gör du med dina pengar? Vad gör du med dina pengar, Hallis? Lägger du dem hos mig? Kan vi få lite diamanter och hjärtan för Hallis här? För Hallis är helt fucking skogstokig. Hallis är helt skogstokig. Ja, du får... Vad vill du ha, Hallis? Handståendes eller vill du ha en dab? Nej, kolla, nu är jag så fucking bekymrad här så att jag håller på att hugga ner en nether i Overworld. Jag är så jävla dum i huvudet. Alltså, du vet. Här har jag huggt lite för mycket nether i netherrack i nether, så jag börjar hugga ner netherracken här nu. Ah, Gud hjälp mig. Gud hjälp mig. Hallis, tack så mycket lön imorgon. Ja, men vadå då? Det innebär ju inte att du måste lägga pengarna här, eller? Oh my god. Tack så hemskt mycket, Alice. Handstående dab. Wow! Den är next level ändå. Handstående dab. Är det jag måste lära mig för att kunna göra på streams? Lovade en överraskning om vi nådde 13.37. Ja, men jag trodde det skulle vara till 13.37 kronor kanske. My god. Tack så hemskt mycket, Hallis. Tack för att du är. När ska ni droppa sidet? Vi får se. Det blir nog inte om så jättelång tid. För snart har vi hittat det mesta som är intressant för oss. Som vi inte kan bli spoilade på. Håller med om att 500 var lite. Är du galen? Det var lite väl mycket. Det var lite väl mycket. Välkommen tillbaka, Olsén. Du har inte missat så mycket. Grenis dog, blev sprängd av, eller blev uppäten av en hoglin.
Hallis donerade 500 spänn och Jimmy donerade 250 spänn. Och sen har det varit lite andra saker också. Vi gör så att nedröket kommer till inventoriet. Inte att hugga och plocka upp men att få det i handen. Om du till exempel har det så här. Och jag håller i mitt gräs så här. Eller mitt sid. Och sen kollar jag ner på nedröket och trycker på mus 3. Mus 3 är scrollen. Om du trycker ner scrollen så får du upp det blocket som du tittar på. Är du med på vad jag menar? Vad händer mer? Claudia. Ja, Claudia har donerat supermycket idag. Claudia är helt tokig. Claudia är alltid tokig i och för sig. Det är så vi känner igen Claudia. Som den tokiga Claudia. Och sen har vi börjat på en kakfond. Det var det dummaste. Har börjat på en kakfond. Kan man sätta upp en fond, tror ni? Så istället för att donera till streamen så kan man donera rätt in i fonden. Det var sjukt. Claudia är tokig. Skogstokig. I Streamlabs-listan, vilken lista? Ja! Just det finns ju en lista. Oh my god, vänta nu ska vi se vad den listan ser ut. Det finns ju en lista på Streamlabs. Varför ser inte jag den listan? Varför ser inte jag den listan? Skitsamma, jag ser inte den listan i alla fall. Men ja, det är faktiskt sant, Alice. Ni kan ha warped fungus på andra sidan portalen. Och en meny. Vadå? Du menar doneringsmenyn, ja. Ja. Claudia! Sluta donera via Superchat och donera via Streamlabs istället. Eller vet du vad? Sluta donera överhuvudtaget. Det är synd att den... Till en kompis åt dina surdegar. Kakfond för fuck's sake. Antikmorsan, tack så mycket för donationen. Jag borde göra kakor på mina surdegar. Faktiskt. Vet du vad jag har gjort på mina surdegar dock? Normala fall så slänger man ut lite av surdegen som man har kvar. Men man kan ta den surdegsöverflödet om man säger så. Och slänga ut det rätt ner i stekpannan. Så gör man en brödbit på det. Och så smörar man den med smör och det har lite flingsalt. Då blir det som en surdegs stekpannebröd. Det är svingott där. Nej, men Streamlabs is the way to go då. Om du ska vara med på listan. Jag tycker det är konstigt att det finns liksom ingen lista på YouTube. Superstream. Det tycker jag är jättekonstigt. Varför har de inte den, du vet? Varför finns inte den funktionen på YouTube? Varför har de inte fler funktioner på streaming i YouTube? Jag menar, om de vill konkurrera med streaming så måste de väl ändå ha fler funktioner, kan man ju tycka, eller hur? Jag menar, såna här obvious funktioner liksom. Varför har de inte de här obvious funktionerna som finns på andra streamingplattformar? Det är så jättekonstigt. Det är superkonstigt. Med det sagt så kan jag nästan lova att om YouTube kommer fortsätta med streaming att utöka sådär så kommer de nog skaffa det. Det blir surtegspita med salt. Vi ska ta och lämna upp lite saker här i våra lilla förvaringsutrymme. Sen ska vi ha lite eftersnack åt de folk om. Lite eftersnack här på kanelen. Lite eftersnack på kanelen. Kebabtallrik som är så gött. Det är inget fel på kebabtallrik. Det var väldigt länge sedan jag åt det dock. Det får jag nog säga faktiskt. Det var väldigt länge sedan jag åt det. Tyvärr. Tyvärr och tyvärr.
Det får vi ta och äta snart igen, känner jag. Påminn inte Whippen om att liven är slut. Du har missat massor, Leo, så du får kolla i fatt den här streamen sen. Men just nu så ska vi göra ett försök till att stå på händer för Hallis asfeta donation här. Okej, neråt på den då. Skratta, jag vill inte att ni skrattar åt mina shorts nu. Och om jag bryter en tå nu så är det ditt fel, Hallis. Syns ens där. Alice, jag säger då det. Om jag bryter en tå nu så är det ditt fel. Jimmy, den här är lika mycket för dig. Nej, det var någon annan som sa det, Alice. Det är mina shorts guld. Jag säger då det. Mina shorts är awesome. Om jag ramlar framåt nu så kommer jag åka in i bänken där och då kommer jag bryta någonting, okej? Okay? Jag kan inte. Detta båda är inte gott. Finns detta? En dab för dig då. Syndes den dabben? Ja. Syndes den dabben? Så. Är det bättre? Okej. Okay. Okej. Är ni redo för det här? Bra. Woo! Säger du det, gott folk? Var det inte ett handstående för varje 250 pann? Det var en för Jimmy och en för Hallis. Tack så mycket, Hallis, och tack så mycket, Jimmy, för donationerna. Guld är ni. Diamanter är ni. Nu är kameran fel, men skitsamma. Grasshopper. Jag skulle vilja se dig försöka stå på något annat än trynet. Whippet har Netherite shorts på sig. Holy shit. Nu har du faktiskt råd med 3 stycken Piggelin. Piggeli. Tack så hemskt mycket för donationen, Isak Olsén. Tack så hemskt mycket för donationen. Netherite är mina byxor. Ja, lite grann. Lite Netherite. Nej, alltså Claudia. Oh my god. Claudia. Vad gör du? Vad gör du, Claudia? Godnatt, Pontus. Sov så gott. Claudia. My fucking god. Kan vi få lite hjärtan och diamanter för Claudia?
Claudia, tack så hemskt mycket för donationen. Vad vill du ha? Berätta för mig. Handstående är det enda jag kan göra. Jag kan inte göra någonting annat än handstående, tyvärr. Tack så hemskt mycket för donationen, Claudia. Funkade min dab förresten? Handstående dab, funkade den? Super. Supermedlem. Vad får man för att bli supermedlem? Man får ett tackkort om man vill. Eller jag. Om man vill. Och en floss. Wow! Okej, jag har inte flossat på länge då, gott folk. Jag har inte flossat på länge. Är du redo för den här, Claudia? Vi kan... Det där, gott folk. Om ni droppar ett cringe-whippigt ansikte i chatten nu så förstår jag det. Det är okej. Okay. Jag tar på mig den. Den är helt okej, okay, gott folk. Den flossen förtjänade ett stort, fett cringe-ansikte i chatten. Den flossen var i ungefär i samma nivå som Ninjas floss på nyårsafton förra året. Oh, fuck. Det är för lite cringe i chatten, gott folk. Det är för lite cringe-ikoner i chatten. Mera cringe-ikoner. Jag tänkte nästan avfölja det på grund av det. Oh my god. Hur får du in allting i kistan så snabbt? Jag ska visa. Låt oss säga att jag har massa saker i mitt inventory här. Så kan man till exempel ta upp ett block av netherrack. Och sen håller man in i skift. Och så dubbelklickar man på något annat block. Så man vill ha in i kistan så får man in allting. Jajamän. Ja, det där var cringe. Jag ber om ursäkt för den flossen. Det var inte mitt fel. Dock, Claudia, tack så sjukt mycket för din donation. Tack så sjukt mycket för din donation. Jag är alldeles röd. Mitt ansikte är alldeles red. I'm not seeing enough movement over there! Da man! Exakt så! I'm not seeing enough movement. Ilsa Sui gör en korkskruv med 568. Tänk om vi hade kunnat haft möjligheten att göra det. Tack så hemskt mycket för din donation, Ilsa Sui. Men korkskruv med 568 skulle vi kunna göra i ett sånt där bad som de har på Jump, ni vet. Det hade varit lite coolt. Snygg capstar där. Tack så mycket. Jag tycker den är ganska snajsig också. Tack så hemskt mycket, Claudia. Du är bäst. Tack så mycket, Isak. Jajamän, Alfredo. Välkommen tillbaks. Det är nu vi har vårt eftersnack. Det är nu vi har vårt eftersnack. Eftersnacket på Whippets kanal. Där hela eftersnacket egentligen bara är massa donationer och handståendes. Vad gör du om jag donerar 2000? Ingenting, Viktor. Dock mina shorts, säger jag bara. Jag måste kolla. Min mailadress finns i beskrivningen, Mattias Bergman. Jag måste kolla, det här märket heter Oas. Jag måste kolla ifall de har fler shorts som är i den här formen fast med andra motiv. Det måste jag kolla faktiskt. Det hade varit riktigt, riktigt nice. Jag tycker verkligen om de här shortsen. I really, really like these shorts. Så där. Oavsett de här shortsen, gott folk. Det är er som vill veta. For you that want to know. Hallå, Fruity Grind. Hallå, Sandra. Hans Ludvig Sibba. Hallå. Coola korvar prenumererar precis tillsammans med Linus Persson som också prenumererar. Tack så mycket för att ni är prenumeranter på kanalen. Fick du mitt mail förra...
Nej, det tror jag... Supertrattkortet. Du menar supermedlemskortet? Nej, Claudia. Det tror jag inte att jag gjorde faktiskt. Vänta, jag ska kolla i... Jag ska kolla igen. Jag kollar min mail nu med en gång, Claudia. Jag skickade massa kort idag och jag skickade massa kort igår, eller var det förrgår gott folk? Eller var det måndags kanske? Och sen skickade jag massa kort i... Så att i sådana fall så borde du ha fått ditt kort och du är inte med här. Nej. Claudia, vart är ditt mail? Du får gärna skicka... Nope, du har inte... Jag har inte fått ditt mail. Du får gärna skicka det igen. Du får gärna skicka det igen, Claudia. Do it. Do it now. Gör det nu när jag har mail här så jag kan lägga in den i kortkorgen. Jag har inte fått mitt kort heller. Ditt kort skickade jag i måndags, Nippy. Eller ja, era kort tror jag det var. Jep. Eller var det fredags? Va? Då borde du ha fått det nu, Nippy. Då borde du ha fått det nu. Ja, kanske inte. Kanske inte. Mailen är chris.whippet@gmail.com. Fredags var det väl? Ja, fredags måste det varit, Nippy. Fredags måste det varit. Jag kan kolla här i tackkortkörjen. Här har vi dig. Ja, just det. Fredags. Det är långt till söder, vet du, Nippy. Det tar extra lång tid hela vägen ner. De kommer nog. De flesta har fått dem, men vissa har inte fått dem. Och det kan vara av olika anledningar. Typ, ja exakt, vi snackar PostNord, det är exakt det vi gör. Vissa tar lite längre tid av någon anledning. Välkommen Mönix, är du från Norge eller Danmark? Norge va? Hej, vem var det som uppgraderade sitt konto? Tänkte så här, medlemskap. Ilsa, tack så mycket, gör en kalsongdans. Den fick du förut, Ilsa, tack så mycket för donationen. Björn Olausson uppgraderar sig till supermedlem. Björn Olausson, tack för uppgraderingen till supermedlem. Vill du ha ett tackkort så får du jättegärna skicka in ett mail till mig. Mail finns inte en mail i beskrivningen av Tork? Finns det inte en mail här i beskrivningen? Är inte mitt mail i beskrivningen? Det finns väl till och med ett kommando för min mail, vad gör du inte det? Nej, banne mig. Jo, min mail är ju den. Nej, banne mig. Min mail är inte beskrivningen åt folk. Varför säger jag att den är beskrivningen för? Gud, i hela fridens namn. Vi lägger den här under. Näst längst ner i beskrivningen. Mail skriver vi. Den här får ni inte abusa åt folk. Den här är bara till för supermedlemmar. Så, då är det uppdaterat. Näst längst ner så har ni mailen, chris.whippet@gmail.com. Där kan ni skicka in, ifall ni är supermedlemmar och vill ha ett tackkort så får ni jättegärna lämna in, skicka in er adress dit med namn och adress och hela skiten. Sweden hittade öet på internet. Aha, okej. Okay. Jag förstår. Grattis i förskott, best of football. Nippy, det är ju jättelångt, 50 mil är ju brandlångt, det tar ju skitlång tid att gå. Ja, det är rip no mercy official. Det är tråkigt. Det, hula hula shorts. Det här är inga hula hula shorts. Nu fick jag det, Claudia. Tar vi den där och så lägger vi över den till tackkort. Så. Så fixar vi det tomorrow's. Very GG. Tack så mycket, Claudia. Så, fixar jag det tomorrow. Jag fick det mejlet, fick det, GG. Nej, man kan, som Nippy skrev där, Adam, man kan inte lägga shulkboxes i varandra. Inte ens tomma. Inte fulla och inte ens tomma. Man kan inte lägga shulkers i varandra. Nope. Nothing. It's impossible. Brr. Det går inte. Uppkörning imorgon, sjukt nervös. Åh, Nicole, snackar vi bil eller snackar vi
Snackar vi bil eller snackar vi... vad heter det? Motorcykel. Bil eller motorcykel? Oavsett, lycka till på uppkörningen imorgon. Lycka till på uppkörningen. Får man säga så eller betyder det otur, gott folk? Ja. Hur länge har jag spelat Minecraft? Jag har spelat Minecraft i 6 år tror jag, Anna. 6 eller 7 år. Lycka till Nicole imorgon i alla fall. Vi snackar bil, okej. Okay. Det är GG. Nej men en stream, gud så kul, vad ska du lila? Viggo Eriksson, vi har lirat i 3 timmar. Du kommer in till eftersnacket här. Vi har ju alltid eftersnack här, gott folk. Vi har ju alltid eftersnack här. Jag fick ditt mail, Björn Olausson. Got it. Got it. Jag fick den. Fixar vi det imorgon. Då fixar jag tackkort till er imorgon. Jag skickade 3 tackkort idag faktiskt. Skickade 3 tackkort idag. Bruh. Ha en trevlig helg nu. Det blir kvällsdopp. På lördag blir det 40-årsfest här. Oh, soppa så. Är det du som fyller eller? Oavsett. Ha en fortsatt trevlig kväll, Ingemar. Även om det innefattar bad. Brr. Kallt. Lycka till då, Oskar Norbrandt. Lycka till i augusti. Oh my god. Ja, grattis i förskott då, Ingemar. Till 30 plus får man säga. Ska du sluta streama nu? Ja, vi har vårt eftersnack nu, Oskar. Ditt community är guld. Blir alltid så glad av dina streams. Vet du vad, Nicole? Det är sjukt trevligt att höra. Alla medlemmar som är här inne nu. Jag faktiskt än så länge, kan du tänka dig, av alla medlemmar som vi är nu så har vi inte behövt blocka en enda medlem. För alla medlemmar har betett sig så bra. Och jag trodde att när jag skulle sätta på medlemsgrejen där att det skulle bli kaos, du vet. Att det skulle bli kaos. Men det har varit så jäkla bra. Och även de som inte är medlemmar, utan de som är prenumeranter då, de sköter sig också väldigt bra. Förutom en del som vi måste kicka ibland. Och banna och så. Men så är det ju. Vänta nu. Kommer jag dö här nu ifall jag står i natten? Ja, det finns potentiell chans att jag dör här. I och med att det kommer såna här vidervärdiga flygande fän. Puh. Är det så, Nippy? Är det 30 plus eller? Alla medlemmar är guld. Jajamän. Claudia, det var gamla goda tider. Nu blir det jinx. Jag hoppas inte jag jinxade någonting där. Vad ska du göra efter streamen? Då ska jag åka hem till Karro. Oh my god, rip Hampus. Det är ingen fara. Det där är nog bara gammalt hittepå, Nippy. Det där var nog gammalt hittepå. En annan är ju 50 plus. Är det så, Mattias? Du vet som man säger, siffran är bara en ålder. Åldern är bara en fan, skitsak samma. Man gör sig inte äldre än vad man känner sig, eller hur funkar det? Man är inte äldre än vad man känner sig. Är det så den går ens? Jag kommer inte ens ihåg. I do not remember. Kan man bara göra det på dator när man ska hålla in och skift och dubbelklicka på det blocket man vill? Jag vet faktiskt inte, Face Liam. Jag spelar bara på dator. Siffran är bara en ålder. Dagens citat från Whippet. Siffran är bara en ålder. Det är ju så sant som det är sagt dock. Tack för själv, nu är det min tur. Claudia Svensson! Trevligt för att du var här idag. Hoppas du får en fortsatt trevlig kväll. Så formellt. Tack så hemskt mycket för att du var här idag, Claudia. Vi ses nästa gång. Om det blir så att du är med på streamen istället för att jobba. Tack så hemskt mycket för allting idag, Claudia. Du är galen, du är crazy bananas. Sov så gott eller ha en fortsatt trevlig kväll oavsett vad du ska göra. Woo! Jag säger då det.
Claudia, hon är tokig. Tokig! Siffran är bara en ålder. Du säger det. Men vem vet, kanske det är 40... 50 plus. Ja, man vet ju aldrig det, Nippy. Tack så hemskt mycket själv, Mandis. Tack så mycket, Mattias Bergman. Klar, jag är sjuk i huvud. Hon är sjuk i huvud och skogstokig. Claudia the crazy one. Nu kommer nicknamesen per tionde sekunder. Bara bra nicknames dock. Det är bara bra nicknames. Ingen stream nästa vecka. Jag vet inte, Hallberg. Jag hade faktiskt inte räknat bort det från min ledarvecka faktiskt. Jag hade tänkt att vi skulle streama då. Kanske eventuellt. Vi får se vad vi ska streama dock. Det kanske bara blir jävligt chill. Vi kanske bara gör någonting. Vi kanske bara gör lite... jag vet inte. Just chatting. Spela lite spel som man kan spela med följare typ. Vad heter de? Iox? Nej, .io. Vad fan heter de här spelen? Man kan spela med perk. Jag vet inte vad... Jag tänkte att vi skulle ta inte GTA nästa vecka. Nej, det blir inget sånt. Grejen är den, gott folk, att ni som är fortfarande kvar och kollar. Nästa vecka är min typ enda lediga vecka på året. Där det är semester. Där jag har semester. Vilket innebär att den här veckan har jag och Softis spelat in extra mycket. Så att det ska finnas en video varje dag på kanalen nästa vecka. Eftersnacket har ingen satt tid, Ebbe. Så att nästa vecka var det egentligen tänkt att det skulle vara ledigt helt och hållet. Alltså ledigt. Men jag från videos, från att spela in videos. Men jag tror fortfarande att jag kommer streama ett par dagar nästa vecka. Grattis Absarke. Jag kan ta en Q&A. En annan sak också nästa vecka. Anledningen att jag kommer ta ledigt nästa vecka också är att jag kommer också försöka vara ledigt från gymmet nästa vecka. För jag har så fruktansvärt ont i min armbåge. I armbågen. När jag gör lite olika övningar. Sebastian Lindqvist donerar 5 euro. Får en finne som jag blir medlem i Sovi som supermedlem. Alltså alla får bli medlem i Sovi. Om man är supermedlem så får man bli medlem i Sovi. Om man spelar på PC och om man inte fuskar. Så att anledningen till att jag skulle vara ledig nästa vecka var att jag skulle... Ja, antikmorsan. Grejen är att just den övningen påverkar inte så mycket för armbågen. Det som påverkar mest för armbågen, det är den här. När jag håller i datormusen och gör så här 8 timmar på en dag. Det här påverkar armbågen sjukt mycket. Extremt mycket. Så om jag har en inflammation i armbågen nu så blir den liksom aldrig... Den får aldrig vila. Så är jag på gymmet på morgonen och så sitter jag 8 timmar med datormusen. Och så pågår det så. Hela tiden. Så därför tänkte jag ta nästa vecka som en ledig vecka. Både från gymmet och ifrån datorn. Så därför... Linus Persson, idag är spelandet slut. Nu har vi eftersnack. Får man komma in om man är medlem i så? Om man bara är medlem. Om du är medlem på min kanal för 49 kronor så får du om du vill komma med i Sovia. Absolut. Men då får du inte fuska och så måste du spela på PC. Så därför var tanken att jag skulle vara helt ledig nästa vecka. Men vi får se. Det kanske blir någonting annat. Vi kanske streamar ändå. Så officiellt sett så streamar jag nästa vecka 2 dagar. Blir det tisdag och torsdag? Vet inte. Vi kan väl nästa vecka. Varför inte fuska? Ja, varför tror du själv, Wobbefett? Vi vill inte ha folk som fuskar i vårat crew. Pröva på att byta arbetsställning. Jag varierar mellan stående och olika höjd på bordet. Plus träna. Ja, träna gör jag ju, Mattias. Varje dag nästan. Och övningar för armbågen. Grejen var att jag gjorde en övning som kallas för backlever. När man hänger i en stång med benen rätt ut.
Och jag hängde för länge och då blev armbågen överansträngd och jag tror att det blev en inflammation därifrån. Så att jag måste bara inte träna i en vecka för armbågens skull. Och sen byta arbetsställningar är jättebra. Jag har ett höj- och sänkbart skrivbord som jag faktiskt gör det med. Tack så hemskt mycket små trollungar. Tack för att ni var här och kollade. Kan du tillbaka nästa stream? Gör en stream i soffan. Ligg och spela. Så därför tänkte jag att man kanske eventuellt kunde göra någonting nästa vecka med kontroller. Grejen med kontroller är att om ni rör på tummen så ser ni att det rör sig här uppe också. Byt hand och kör med musen i vänster. Det skulle ju aldrig gå, du vet. Jag kan inte ens... Det går inte. Det går helt omöjligt. Jag kan spela Fortnite med vänster, med musen i vänster hand. Woo! Elias, det blir inget mer spel idag. Vi har spelat i 3 timmar, nu är det eftersnack. Hej då Frissi, tack för att du var här idag. Kan du inte prova med kontroll på Minecraft? Om jag har kontrollen inkopplad kan jag spela den. Går det att spela Minecraft? Varför inte bara vila en vecka? Det är för jag är inte sån, du vet, antikmorsan. Jag är all in. Eller all out. Måste jag på något sätt koppla in kontrollen här, eller? Ja, kontrollen är inkopplad. Måste jag på något sätt skriva... Du snodde min hink. Du får ta tillbaka den då. Jag vet inte vart den är, Grenis. Restart again. Nej, men alltså, den har varit inkopplad hela dagen, Zeta Gaming. Så att det är inte så att jag behöver restarta. Det är inte ens säkert att det går att spela på dator med kontroll. Man kanske måste spela på Xboxen. Saga, det är en som heter Design som är moderator här som gör mina emojis. Han är jättesnäll och gör dem. Okej, okay, då skiter vi. Tar det så här. Då skiter vi i den där idén. Tack så hemskt mycket för att du var här, Sara. Föredrar du kakor, godis, chips eller glass? Glass. Sen kakor. Nej, glass, sen godis, sen kakor, sen chips. Tack så hemskt mycket, Swearing Koala, för att du var här idag. Grejen är också, jag tror också om jag vilar hela nästa vecka, varje dag så kommer 3 timmar, 2 dagar i veckan inte vara så farligt. Så jag borde kunna streama 3 timmar utan problem. Jag gör ju det nu liksom. Så att det är ju inte någon fara så sätt. Det är bara det att jag vill se om jag kan bli hyfsat okej okay armbågen liksom. Tack för idag Illuminati. Tack för att du var här. Eller så kan Gren och Sten streama. Exakt. Tack Anton Merlin för att du prenumererade på min kanal. Du var CM The Gamer tyvärr. Vi har streamat i 3 timmar nu spel. Vad har du för kameravinkel? Jag har bytat lite på kameran nu. För vi stod på händer precis. Jag har precis stått på händer lite här. Så att. Så kameravinkeln är lite flyttad på. Tack Nicking för att du var här. Tack Puttkak för att du var här. Precis. This is Illuminati. Nu ska jag kolla sista avsnittet på Ark. Gör det! Är det sista avsnittet på 3:e säsongen eller, Jimmy? Se till att hålla dig från spelandet på fritiden också då. Det går ju inte. Ja, du menar. Ja, självklart. Ja, givet. Det kommer bli massa andra saker. Vi har planerat in massa andra saker. Däremot så är det svårt när man har en vecka så här att inte... Det sista avsnittet förklarar rätt mycket, Jimmy. Det är svårt att inte göra någonting som har med händer att göra liksom. Du vet, man ska... Säg att vi ska ut och plocka kantareller liksom. Ja. Då är det ju handen och armen där. Så att vi ska paddla kanot. Ja, då är det ju handen och armen där liksom. Ska man bara ligga i soffan då eller?
Det är ju så fruktansvärt tråkigt. Jag säger då det. Nej, gott om folk om. Tack för det här eftersnacket. Vi får kolla på det. Imorgon är det video. Det är video varje dag. Varje dag är det videos. Varje dag är det videos. Och nästa vecka när jag är ledig så kommer vi ha massa giveaways på Instagram ändå. Så det kommer vara en aktiv vecka. Ni kommer inte märka att jag är ledig. Ni kommer inte märka att jag är ledig. Jag kommer märka att jag är ledig. Jag kommer märka att jag är ledig. Ja då. Amen. Det var först nu jag tänkte på det när någon frågade så här, ja, men streamen då nästa vecka, kommer det bli någon stream då? Då tänkte jag, vadå, det är klart att det blir stream nästa vecka. Och sen bara, ja, just det, jag är ledig nästa vecka. Fast tanken är att det fortfarande ska vara streams. Dock så kanske det blir så då att man ändrar streamsen till kanske onsdag istället för tisdag och fredag istället för torsdag eller tisdag onsdag istället eller måndag onsdag. Det får vi se, det beror lite på. Just för att den veckan så vill jag kunna ta det lite som jag vill liksom. Om vi vill hitta på någonting så ska vi hitta på någonting typ. Om vi bestämmer oss för att åka iväg någon dag liksom. Så vill jag inte tänka så här, ah, shit. Fast det är ju en stream den dagen. Då vill jag bara kunna flytta den till imorgon. Nej men. Grymt där Linus. Fortsätt med det. Eller måndag, tisdag, torsdag, fredag funkar med. Jag hör dig. Nästa vecka är jag på Adelsö, sen åker jag till Birka över helgen. Very well. Globetrotter. Nästa stream kanske bakar. Not very likely. Gott folk, jag ska faktiskt stänga av nu och åka hem till Karo. Jag har faktiskt en video jag måste fixa till sin morgon först. Men gott om folk, om tack för att ni var här idag. Stort tack för alla donationer. Stort tack till alla nya följare, alla nya medlemmar och moderatorer. Som har varit här och hängt idag. Tack så hemskt mycket. Claudia, Jimmy, Hallis. Ni är och galna allihopa. Ni är och crazy bananas. Tack så hemskt mycket för donationerna. Och till alla nya supermedlemmar och ni som var med, vanliga medlemmar som har uppgraderat er till supermedlemmar idag. Ni kan ju skicka in eran riktiga adress till min mail. Mail finns i beskrivningen faktiskt nu. Namn och hela den där biten, så skickar jag ett kort till er. Ett tackkort. Vi är faktiskt uppe i... Det här är så jävla sinnessjukt. Vi är snart uppe i 300 medlemmar, gott folk. Vi är snart uppe i 300 medlemmar. 281 medlemmar står det här. Men på YouTube, som är den riktiga, står det 280. Så vi är 280 medlemmar nu, gott folk. 280 medlemmar. Det är rätt roligt faktiskt. Så om 20 medlemmar får vi utöka den här målgrejen till 400 medlemmar. Det är riktigt, riktigt ballt faktiskt. Jag säger det. Gott folk, tack för att ni var här idag. Ha nu en fortsatt trevlig kväll. Och imorgon, gott folk, ha en riktigt god fredag och inkommande helg. För det ska definitivt vi ha. Vi ska ha en riktigt god helg. Tim Mosman donerar 59 kronor utan att skriva någonting. Tim får bli den sista donationen. Tack så hemskt mycket Tim för din donation. Tack för att ni var här idag och så får ni alla ha det extremt gött. Jajamän, jag säger då det. Det här eftersnacket blev fan med över en halvtimme långt också. Jag ska försöka hålla mig till en kvart så att det inte blir så långt eftersnack, ni vet. Men jag misslyckas alltid. My God. Tim, sluta donera nu! Tim donerar 59 kronor till och skriver du är grym. Inga mer donationer nu, Tim. Tack så hemskt mycket för donationen, Tim. Jag säger då det. Hoppas inte du har snott morsans planbok bara. Gör inte det. Abalbatros och varma mackan. Hallå, ni kom precis till mitt avslut här. Hoppas ni får en fortsatt trevlig kväll. Ha det gött! Hej då! Tack för donationen.